Så ni som inte har köpt biljetten, gå in och gör det nu, för att om 2 veckor, då smäller det. Ja, just det. Men vad roligt att du var där för första gången då. Ja, Peter. Ja, det är klart, jag var ju där. Ja, du var där. Jag har quizzen, du ska inte sitta quizzen. Ja. Det är klart. Vad tror du om Krille bara förbjuder dig på saker nu? Så att du får inte ha mjukisbyxor längre. Du har sagt synd, för det tänker jag ändå. För det är gött. Det är gött. Ja. Ja, vad kul. Men sen att jag bett någon stackars snubbe stå och skotta framför mig i helt råkör. Kan han slöja dig om du inte gör det där, va? Ja. Jag vet inte. Tidligen. Det är väl ändå billigare att tanka en full tank och så kör man på det längre än att tanka hela tiden. Exakt samma är det. Alltså, ja, det beror ju på. Det måste det väl vara. Men jag tankar för typ 200 varandra dag. Jag sa ju rätt. Och hur kan det inte vara mer? Drar mer bensin då, eller? Vadå drar du mer bensin då? För att allt mindre i tanken. Det här är IQ matkan. Kära Piddly Podcasters, våra kära lyssnare. Där är våra mikrofoner på. Idag är vi hela ligan. Liljeburn, a.k.a. Kingen in the Jingen, är med på plats. Gummi, kungen. Och Bente med som vanligt, men hon är på telefon så jag vet inte om hon är uppmärksam. Hon hör oss. Peter har tagit fram telefonen också. Ja, tänker inte bryta någonting som har höllt i så många gånger. Det är fan ditt signum. Tack. Hjälp med telefonen. Ditt signum kommer snart. Vad är det då? Om det piper aldrig sagt här så ska vi ta reda på vad det är. Kompernikus menar du? Nej, men jag har blåthanden av så ni kommer inte höra så. Det. Då så. Du menar det skriker i örat så. Vi hör inte du utan du bara sjunker ihop. Exakt. Jag bara säckar ihop här nu. Somnar. Och dör. Vi har planerat liveshow till våra älskade små Piddly Podcast listeners. Ni som inte har köpt biljetten, gå in och gör det nu, för att om 2 veckor, fredag den 23 oktober, då smäller det. Mm. Är någon lika nervös som Berbatchoff eller? Jag är inte. Måndag sa jag, fredag. Det gjorde måndag. Du. Ja, måndag 23 oktober. Det är inte vi som har valt måndag. Vi blev ordinerade en måndag. Ordinerade en måndag. Men jag är inte så nervös, för jag har inte tänkt på det alls. Bra. Jag är inte så nervös, för jag har inte tänkt gå dit. Du då, Byrn? Nej, jag tror det är lugnt, ja. Är det så? Ja, ja. Är det nu, eller för att du stänger av det, eller kommer det komma sen? Nej, jag tror det är superlugnt. Men det var väl inte så speciellt nervös för någon av oss förrän vi faktiskt var där? Jo, förra gången. Nej, det var ju precis innan bara. Ja, det var lite jobbigt. Ja, men det var det jag menade förra gången. Ja. När vi väl var där så var vi ju alla lite så. Jag tänker, de är ju där för att se oss. Då kommer vi så är det ju bra. Ja, ja, exakt. Ja. Plus att det som var stressigt, det var egentligen att ingenting fungerade som skulle. Vi hade ingen koll på ljuset. Vi hade ingen koll på utrustningen. Var. Det var inte samma som när vi körde genrepa heller. Nej, nej. Men det är sånt som händer. Händer ju även de bästa. Ja, för ljuset var inte bra. Inte bra. Vad har du för förbättringsområden på ljuset, Peter? Ja, det överlåter jag till ljusmekaniken. Men vad var det som inte var bra? Ljusmekaniken? Ja, det var inte alls som vi hade det på genrepet. Ljusmekaniken? Men det sa inte ljusteknikern faktiskt. Då? Vad heter det? Ljusteknikern? Ja. Ja, nej, han får ju fixa ljus och du behöver ha mekaniker. Så är det ju. Nej, men jag tyckte det ljuset på, alltså speciellt när vi gjorde den där repeat-låten på genrepet, det var inte alls samma som när vi körde Randa. Ja, nej, nej. Men han sa det när vi gjorde det genrepet, att det kommer inte vara samma. Ja, men nej, inte på den utsträckningen, för det var ju som att göra det i ett mörkt rum och ett tänt rum. Sån skillnad var det. Mm. Det var mörkt som när vi gjorde det på genrepet. Ja, men han tände ju upp publiken. Det var ju det som var som inte var på genrepet. Ja. Som man sa, vad fan. Det minns inte jag. Nej. Att det var. Jag minns inte heller det. Kan vara för att det var inte ni som körde repeat-grejen heller. Mm. Det var så här, åh nej. Men det var en upplevelse. Men det finns några biljetter kvar, så in och fynda.
Ja, ja. Skynda, fynda. Vi har sålt drygt 100 stycken. Sist var det 280 som kom. Men lottade vi ut någonting sist? Halta lotta? Nej. Gjorde inte det? Kanske gjorde vi det. Gjorde vi. Ja. Kanske gör det nu och ha en utlottning man kan vinna på Gränden-quiz. Ja, gud ja. Det hade varit fett. Alltså, syns Bera i någon bild nu? Ja. Nej, gör det. Ja. Nej. Det är bra att du är med, Vente. Men jag tyckte att kameran var så jävla riktad mot mig. Syns jag i någon? Vad är det där med att tänka då? På tal om Gränden-quiz, vilka var med i fredags? Alla var väl där? Alla förutom någon. Det var någon som inte var med som hävdade att det är skitkul, men som inte var där. Ja, just det. Men vad roligt att du var där för första gången då. Ja, Peter. Ja, det är klart. Jag var ju där. Ja, du var jag där. Jag quizen. Du ska inte sitta quizen. Ja. Det är klart. Du har gjort allt på quizen. Ja, förutom att vara där, så kan man säga. Fast du, ska det komma från dig? Jag var där. Ja, du var där en gång. Jag var där när det behövdes, så kan man säga. Fast du ska inte prata om att inte vara där. När du är den som aldrig är där. Jag var ju där förra gången. Du kan inte säga aldrig. Du kan inte jämföra det här. För jämföra det med alla andra. 75 000 gånger varit där och du inte varit där. Så många gånger har ni inte haft på Gränden. Okej, men det kanske var överdrift. Nu sa du till och med, har inte ni haft på Gränden? Det är som att inte du är en del i det där. Det är ju, jag var ju där, säger jag ju. En gång, ja. Ja, en gång. Vad många gånger har ni haft det på Gränden? Vi har haft det på Gränden. Hur många gånger var det där på Tackbar då? Det var många där. Jag höll ju för fan i de första typ 25. Nej. Ja, jo, det gjorde han faktiskt. Ja. Så jo. Men hur många gånger har ni haft det på Gränden? 5, 3. Men 5? Ska jag göra eller? 5, 6 är det nu. Mm. Det måste vara mer. Nej, 6. Ja, precis. Jag vet inte vart det var så länge. Nej, bara en sån sak. Ja, det blir 7:e nu. Ja. För förra månaden var det 5 stycken fredagar. Jag vet inte, när jag skickade fakturan så var det 5 Fridays. Det är nere och sen kommer in då. Mm. Mm. Allt gick till oavkortat till insamlingen till Peters hårtransplantation. Och eftersom jag inte vill ha någon så kommer jag att resa för de pengarna. Ni ser plusgirokontot här i bild. Precis. Och vill ni följa mig på resan sen så kommer jag lägga upp det på Judiths TV, så det är bara ni följer med. Varför inte på din egen kanal? På den också. Ja. Nej, han ska ju till Istanbul. Men vad är poängen med att lägga ut det på båda kanaler? Det är... Alltså, jag vet inte. Nej. Jag gör det bara. Det är bättre att välja en kanal. Ja, men det handlar ju om att Peter kommer ju spränga sin YouTube. Va? Om du ska släppa typ torsdag, fredag, söndag REIT-material, så är det bättre att ha det på REIT-kanalen. Ja. Det är därför vi har 2. Men transplantationen kan väl få komma på båda då? Ja. Men vadå torsdag, fredag, söndag? Men skulle du inte det? Är inte det möre? Du ska släppa måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Ja. Precis. Då kan du räkna med att innehållet kommer ju inte vara så bra. Mö Fortnite. Nästa år skulle du släppa en vlogg om dagen. Alltså det skulle säkert gå nu också, men då blir det ju bara dataspel med Bulf i så fall. Ja, det är inte det sämsta. Hjälp. Nej, jag har ett avsnitt som är färdigt. Hur långt redan? Körkekslir. Ja, vad har du? Ja. Jaha. När du lär mig vad Netflix är på Mirage och sådana saker. Vad är Mirage? Bara en sån sak. Det är en bana på CS. Vill du CS? Ja. Eller vi körde en match, eller? Ja, men jag är snart rankad. Snart. Ja, det är inte jag. Nej, vet du, noob. Jag har kört 2 matcher. Rankad? Det betyder att man har spelat så pass mycket så att man får en rank. Typ som Sjögga fick nu, 18-34. Ja, det är inte något att hänga i toppen av granen. Nej, tyvärr inte lägger under heller. Nej, han faktiskt kvala upp till 3000 nu, så en liten ändå. Är du kvalad 3000? Jag är kvalad 0 än så länge. Men i alla fall, jag kan säkert släppa ett avsnitt per dag, men då är det ju bara spel i så fall. Då hinner du inte göra något annat. Vi tör det till också. Spel. Så du gör inte så mycket annat nu heller. Fast det är ju precis det jag gör. Det är därför jag har kunnat släppa så mycket annat än inte spel. Men varför livestreamar du inte det? För man kan inte. Vadå man kan inte? Ja, då... Jag har sett folk som gör det. Nej, men då inte... Jag har gjort det. Jo, men du kan ju inte, då kan man ju inte sitta på Twitch och YouTube. Du måste ju välja en, det är det som är så dumt. Ja, men då välj en då. Välj Twitch. Ja, men du kan ju inte släppa det jag spelar in där på YouTube. Det är det klart du kan. Nej, man får inte det längre. Va? Nej. Då får du väl? Nej. Men är det inte bara att man inte får streama samtidigt? Folk gör det hela tiden. Nej, men man kan inte det längre. Jag har läst att man inte fick det. Men handlar det inte om att man inte får streama samtidigt på det då? Nej, du var tvungen att välja en tydligen. Du är klart att du får spela in saker på din Twitch och sen släppa det som ett YouTube-klipp.
Nej, du, det förstod som att man inte fick göra. Okej, så då gör alla någonting man inte får då? Jävlar vilka kriminella pojkar det som spelar dator då. Ja, ja, men eller så handlar det om... Eller så har jag fått fel. Ja, eller så handlar det om att man inte får streama på tjänsterna samtidigt. Ja, skit samma, vart är vi på vägens? Mm. Till ditt liveande. Ja. Latcho liveband. Ja. Oavsett så hade jag ju valt att streama på Twitch ändå, tror jag. Ja. Faktiskt. Det är ork. Är det någon som är inne och kollar då när du spelar? Du, var länge sedan jag streamade live då. Jag inte örka. Kan du inte göra veckans ronk då? Ja. Det konceptet är redan taget. Ja, det var ju Jockeborg som gjorde det här. Gjorde. Ja, gjorde. Jag gjorde. Ja. Så nej, jag är ingen sugen på det. Vad ska du göra då? Veckans? Jag ska inte göra någonting veckans. Vad hade ni velat sett Peter göra? Jag ska inte göra någonting veckans. Jag gör ju det jag vill veckans göra. Veckans glosor. Ja, eller när han stylar håret. Veckans fripp. Veckans get ready with me. Get ready with repeat. Fripp. Nej. Nej, jag vill göra det jag tycker det är kul och det gör jag just nu, så det är stenbra. Mm, då så. Ja, sjukskriven och grejer. Ja, det är ju inte det roliga då. Det roliga är ju att klippa och höll på och krångla. Ja, det är gött att skölka i skölken. Ja, precis. Mm. Vad gör man då då? Skölker. I skölken. Ja, skölker fan, i skölken. Skölker du från skölken, undrar jag. Säfter. Vad så? Säfter, sänner. Skölker du inte från skölken? Fråga blommor och skölke. Hur är det att skölke blom? Det är skötte. Skölk. Men jag vet ju mycket väl att vi har människor. Oh, nu kommer det här. Som det står här. Bänkade. Framför tv-sofforna. Yes. Aulor. Musiksalar. Plenum. Plenum. Mm. Alla som är på plenum och står bänkade. Alla som sitter framför telefonen och knipper i knappar. Som sminkar sig eller åker lastbil i detta nuet. Som känner att nu är det dags. Är du rullig på det lille? Rumpel, rumpel, rumpen. Okej, Bente, du är med på den här då. Okej. Okay. Bente, okej, tryck på halsen, Bälsson. Rrrr. Jip, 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 jip. Det här är... Är Drottninggatan podcast. Är de motherfuckers? Är de motherfuckers? Jag tycker att min mick är lite låg. Är det? Eller är det min... Det kan bli din röst. Let's do this. Nu är vi här igen. Piddly podders. Men det här är alltså det här. Det betalar inte folk för. Det här är gratis där. Det är snörpodden. Det är snörpodden. Det är snörpodden. Nej. Men nej, Peter har ju mjukisbyxor på sig, det är ingen som betalar för det. Ja, precis. Det är ju inte för att vi ska gå och träna efter det här, är det inte? Jag har ju också mjukisbyxor på mig, men det är varför ju inte är så... för att jag ska iväg och träna faktiskt. Hatar han att nämna att han har mjukisbyxor? Det är väl ingen fel med vad det? Vad spelar det för roll? Jag har ju det. Ja, men du har det. Ja. Du har ju det. Vadå, får jag? Ja, men jag ska iväg och träna, säger jag. Jag ja, men... då på med jeans när vi ska hit och sen byta om. Och men det är ju tvärgött med mjukisbyxor. Du försvarar dig så mycket från dina mjukisbyxor. Ja. Du behöver inte det. Nej, men jag försvarar dem inte. Jo. Det gör det ju. Det är väl inte jag sa att jag har på med mjukisbyxor för att jag ska väga och träna. Men hur är det att försvara mig? Ja, men för att det fanns en anledning. Det är klart det finns en anledning till det. Annars skulle jag inte ha dem. Det kan inte bara vara att du vill ha ett par byxor på dig. Ja. Alltså det är rätt kallt ute då, så jo, absolut. Ja. Det är ingen, du får, alltså, jag valde mjukisbyxor idag för att det är gött. Ja, men det är klart man får mjukisbyxor. Har jag sagt till någon, du får inte ha dem där. Nej, men nej. Du hatar på mjukisbyxor. Men det känns som att någon har sagt det till dig. Det har verkligen inte. Ja, nej, nej. Vad skulle någon ha sagt det till mig för? Nej, men ändå... du verkar inte älska och bära dem. Nej. Du respekterar dem inte. Det är inte vara favoritplagg, nej, exakt. Men jag har dem när jag tränar. Nej, men du tränar ju inte nu. Nej, men jag ska ju iväg och träna efter det här. Mm. Ja. Annars hade ju Mr. Erik fått kört till viken, så jag hade fått sprunga upp och byta om. Vet du vad jag gör ibland när jag tränar? Nej, jag har med mig ombyte. Ja, men det är örk. Ja. Ibland har du det. Ibland har jag ju på jobbet. Ja, ibland är det bara att köra ändå. Ibland kör jag naken. Ja. Nude gym. Men ni får ha mycket på hur mycket ni vill. Ja, men du har också det. Alltså, du får vad du får det. Det är stenlögn. Jo, men jag har aldrig sagt att man inte får det. Jag får inte få grejen här. Fast du är en liten hater mot det. Men du sa precis att men du har ju det för att du får det, sa du till mig. Ja, du får ju det. Det är jättebra att ingen har förbjudit dig från att ha det. Nej, men du pratar som om bra, du Krille. Inte får det. Vad tror du om Krille bara förbjuder dig på saker nu? Så att du får inte ha mjukisbyxor längre. Du har sagt synd, för det tänker jag ändå. För det är gött. Det är gött. Ja, ja, det är gött. Så. Och träning.
jävlar vad du inte trivs alltså. Nej. Det är gött att gå runt i det också, kan jag säga. Jag är ju inte mjukisbröder för att träna dig direkt. Nej. Nej. Det blev lite diskussion sist också när Gurka var här, om jag påpekade att Peter hade mjukisbyxor på ja, sig. Ja, då var det. Men då skulle vi också gå och träna. Ja, det var ju inte mjukis, det var något annat det. Det var prassel. Det var lite såhär partyboybyxor. Det var det inte alls det. Det var ju fan sådana som man såhär sliter upp på sidan. Med knappar i sånt. Ja, det var inte alls det. Det var ju sån här som man glider snabbt i om man åker i saker. Ja, så man har... Om man har ägare på soap shoes har man såna byxor. Men är du mupp eller då är det inte alls det? Var lite hand i hand. Det var ju på träningsbyxor. Har du sett han med soap shoes och största byxorna? Som har typ PlayStation 1 i bakgrunden. Nej, det är han som åker. Han är stenkort. Ja, men han gör både och. Ja, han har fäckran. Ja, det har han. Oh. Jävlar. Det är som en BHS-spelare i varsin bakfäcka. Det är ju typ flames på skjortan. Han är lite cool ändå, han. Ja, han är cool, men det måste vara obekvämt att sitta. Ja, det måste det vara. Det blir så här rätt ut. Jag vet inte om jag hade tänkt, om jag såg han komma och hoppa runt här, bara, jävlar vilken cool kär. Men han äger ju det mer än Peter äger sina. Han äger dem ju inte alls. Vem äger dem då? Bror din? Nej. Han berättade att han lånade ut sina favoritbyxor till dig. Allt av honom då. Ja. Men nej, inget fel med det. Som sagt, ni får mycket mycket byxor på hur ni vill. Och du med. Ja, det har jag ju. Ja. När jag ska träna. Ja. Idag är det tuttar på schemat av ERP. Det behöver du, så ja. Mm. Och imorgon ska vi träna hos brorsan. Eller, är det nästa vecka du ska med? Eller var det start imorgon? Jag vet inte, jag får fråga det tror jag. Vilken gard du har uppe idag, Peter? Har en gard uppe idag? Mm. Det tror jag inte. Han har Vanguardium. Mm, Leviosa. Nej. Men vadå, jag tror det är imorgon. Jag får fråga honom. Har du haft en bra dag, Peter? Oh ja, man kanske har skrivit det till mig. Ja, vi ska köra sex veckor nu hos lillebrorsan ute på Skoghall, reality lift. Gruppträning. Jag har precis kört 6 veckor, nu blir det 6 till. Fy fan, vad jobbigt är det. Suger rev. Jag var där och masserade mig. Ja, då ses vi på tisdag. Ja, någon dag efter jobbet. Stengött. Ja, det är gött. Jag hade också behövt en i nocken alltså. Mm. Hubbe växer ju fast. Han är jävligt duktig på det där. Ja, jag bett bruden nu några dagar stå på nacken på mig. Det gör skillnad, men jag behöver verkligen få en djupgående press. Det blir en djupgående press. Ja. Nej, det är inte gött press, då. Typ. Du kommer inte kunna hålla balansen. Nej, men då får vi ta ett omtag. Ja. Efter att landa på nacken på mig. Omtag. I balans. Omtag, femtag, balansera eller kiss. Det är fan vad gött. Nej, fan. Hur har veckan sett ut för er eller helgen sen vi satt här sist? Nu är vi fan hela jävla ligan samlad. Mm. Burp. Jag har varit bakis. Jaså? Ja. Jag och Krille var på 30-årskalas. Just det, ja. Mm. Det var skoj. Var det. Men då... Blir du dret eller? Nej. Det blir jag inte, va? Nej, det blir jag fan inte. Jag tror men inte. Jag blir bakis. I alla fall. Men blir man ju bara att titta på en öre. Ja, men det var sent och grejer också. Ja, det blir sent. Ja. Men det var jävligt roligt faktiskt. Ja. Mm. Vad gjorde du då? Söp och fira kalas? Mm. Ja, det var lite lekar och så var det mat som de gjorde på. Vad var det för lekar? Då var typ musikquiz och något pussel. Tipspromenad. Ja, det var roligt. Man var olika lag, men ja, det var roligt. Vi vann ju. Är tipspromenad en lek? Jag tänker att en lek är mer att typ hoppa runt en stång. Alltså, en kubb är typ en lek. Ja, för då hoppar du runt en stång eller kubb är väl ett spel, tänker jag. Ja. Ja, men också lite lekigt. Ja, men typ spermonad är mer en aktivitet då. Eller en lek är ju när du springer fram och snurrar runt en pinne och springer tillbaka. När du leker. Ja, och vad har du lekt då? Alltså. Jag vet inte, lekt. Ska vi leka? Ja. Ska vi leka? Hur leker man varann? Ja, det var lekare i alla fall. Ja. Ingen tipspromenad. Men om quiz är en lek... Ja, det var en del av det. Är ju mer så kan man leka med oss på fredag. Men det var inte en quiz, det var typ Jeopardy. Ja, det är ett spel mer. Ja, men det var ju det, exakt. Men det var ju ett musikquiz, bara det att man fick välja frågorna själv. Ja, ja. Eller ja, man fick välja kategorin. Ja, det var faktiskt jävligt snyggt gjort. Ja. Vad garvar du åt då? Absolut allt. Berätta. Nej, men ni är bara söta där borta. Det är det. Han har garden uppe idag. Det är ingen gard.
Nej. Det var bara kul att alla förslag var allt förutom lek. Det var det. Jag har inte upplevt att Peter har någon gard uppe. Det har jag. Ja, det är väl som vanligt idag tycker jag. Men... Tack. Vadå? Jag fattar inte vad du sa. Nej. Men du har ju andra sedan allting gard uppe så att jag menar. Det har jag väl inte. Det har du väl. Nej. Men han är inte lika civiliserad bara. Civiliserad? Mm. Civiliseras. Men nej. Civiliseras. Gard, då är man väl motstridig tänkte jag säga. Hur är du Helena och Bera? Vet du vad jag har gjort det här igen? Mm. Jesus! Ja, äter jag. Du har varit full också. Ja, det har jag. Nä. Det har jag. I fredags så drack jag ju lite drygt 3 öl. Mm. Ja, du drack så att du började prata väckling. Ja, men jag blir ju pruttis. Mm. Jag fick ju shots och grejer. Ja. Och jag sa ju inte nej. Ja, nej, det gjorde du inte. Jag svepte ju dem. Sen så vet jag skulle skicka hem Fanny med en taxi. Så tänkte jag, kunde inte bara skicka iväg henne liksom med den här svarttaxin som kommer. Så jag åkte ju med, sa hej då utanför dörren. Och sen bad han köra hem mig. Men jag bad ju inte släppa mig utanför här. Det sista jag minns är att jag går fett långt innan jag kommer hem. För jag går och svär och fryser röven av mig. Vart släppte han det då? Ingen aning. Jag vill, du minns inte? Jag har suttit och stört mig på honom och tänkt att du ska fan inte veta vart jag bor. Och så har jag bett honom släppa mig någonstans. Jag är sur för det. Ja. Det är inte konstigt att han inte släppte dig utanför hemma då. Men han släpper dig ju där du ber om det. Ja, exakt. Såklart. Du var ju jätterund och fötterna var du. Men jag blir ju så, det finns ju inget, alltså, det finns ju inget mellanting. Nej, det. Du är ju apradar eller enfull. Ja. Det har jo, men det finns mellanting, men då måste du ha någonting att gå till efter. Ja, ja, som avbryter det åt dig. Det har jag märkt faktiskt, att det är många gånger som du har faktiskt klarat av att dricka hyfsat normal mängd och sen gett dig liksom. Ja, det är ju väldigt sällan då. Ja, ja, men det har hänt. Ja, jo. Ja. Det har hänt. Men det är inte så många gånger, även på vernissage så det blev att jag blev pruttis liksom. Här har vi alpackorna och här har vi alpackad. Ja. Ja, för du gjorde ju till och med egna låtar av låtarna som spelades upp. Det var lite kul. Nej, jag vill inte höra mer nu. Men det är ingen, just det. Ingen fara. Det är bra alltså. Ja. Ja, det var bra. Ja, det var bra var det. Nej, gör det här igen, det var bra. Ja, men jag menar ju hela helheten att det var kul. Ja, det var en rolig kväll. Vi hade ju en bra kväll. Ja, liksom. Såklart. Ja, det var det. Det var ju mycket folk där och det var ju stå hej och det var ju så. Det var underhållande då. Ja, det var du. En ja. Meter ifrån Peter. En meter var det. Ja, det var det. Rent. Ja, vad kul. Men sen att jag bett någon stackars snubbe stå och skvatta framför mig i helt råkör. Kan han slöja dig om du inte gör det där va? Ja. Ja, vet ni. Tillsyn. Det var ju min polare. Jag kände att jag var till och med tvungen att gå fram och säga det till bara. Du bara så du vet så är det en väldigt bra vän till mig. Så vi var inte taskiga här nu. Alltså, jag måste ju nästan ha pratat till honom om jag skulle ha skämtat till Peter. Jag skulle inte ha boxat för det här liksom. Nej, men han... bara sagt vad ja. Rolig då. Men jag såg på honom att han blev... Men han har också en viss jargong. Så jag kan tänka mig att du var inte ensam med att ha den. Utan... Nej, men sen så, okay. Han såg jävligt nervös ut också. Alltså han såg ju typ rädd ut. Han var så, jag vill inte bråka. Jag tror till och med han sa det till dig. Ja, nu gör du squat så här. Jävla märklig. Började han göra det också? Det var ju det som var grejen. Nu gör det! Typ på det sättet. Ja. Ja, fy fan. Jävla kark. Du, vilken tid, Wolf? Mm. Ska ni supa på fredag, eller? Vad är det på fredag? Vi ska ju leka quiz. Mm. Nej, jag ska... inte dricka på fredag, tänkte jag. Är det någon vernissage då? Det är ju quiz. Jag lovar att inte ge dig någon shots den här nästa fredag. Nej, men jag kan ju inte dricka sprit. Då får du ge mig en nöckel då så det jämnar ut sig. Nej, då, inte det här. Eller noll. Vi är körde PCR. Vi hade AV i fredags på jobbet. Spela poker. Ja, det såg jag. Fan, vad folk ni var. Ni tittar på vinnaren av hela turneringen. Jasså? Nej, är det sant? Hur mycket var du? 240 kronor. Ni var alltså så här. Vi var 12. Och alla gav 20 kronor. Alltså, vad fan. Just det, det var 12. Just det, du fick ju halv insats av mig i bilen då. Just det. Som låg på ditt han hittade en 10 i min bil. Ja. Tänkte om du lånade insatsen av han. Nej, det blev inte. Jag har lånat 10 kronor då. Nej, det var gött om jag spelade om 20 000 då. Men jag tycker ändå att en röding borde alla ha råd med som vi pratar om. Det är helt konstigt. Ja, 20 kronor, det är inte svårt att gå med i. Nej. Nej, men sen är det frågan om det är lämpligt på en arbetsplats då?
Ja men alltså 20 kronor, då blir det inte seriöst spel. Då, till slut så blir det örk det här. Och så bara febblar det bortet. Fast någon måste ju vinna. Jo, jo. Jag tänker den här lämplighetsgrejen har man väl redan gått förbi med. Ja, man spelar om på pengar överhuvudtaget, tänker jag. Ja, okay. Men, så här, men det är lugnt om vi gör mindre. Då blir det inte samma sak. Fast det gäller väl det mesta. Körde ni bara en gång? Det är skillnad på en smäll och en fullbordad misshandel. Jo, men det är också skillnad på en 20-lapp och en... Nej, en smäll då har du ändå 100. Gått över en gräns. Jo, men liksom. Sen om du fortsätter att höpp på huvud då? Jo, då har du ju... Då blir det grov. Jo, jo. Jo, men alltså, det är, från 20 spänn till 500 är ju inte långt så. För många kan det vara det. Nej, inte man jobbar hos er. Jag vet ju vad ni får ut. Eller menar du kanske vet vad jag får ut. Jag löneförhandlar ju för mig själv. Nej, det är så. Ja. Nej. Mm. Nej, vem gör det men då? En fem hinting har alla att spela för på en AB. Ja, förhoppningsvis, men nu var limiten lägre. Ja, om de inte har så se till att de blir Patreon så kan de ju vinna kollekten. Sant. Ja. Få investera pengar. Ja, exakt. 50. Och kollekten. Hur många är det som kommenterar på varje avsnitt där på fredagsmyset? Uff, jag vet inte. Alltså är det bra procentmöjlighet att vinna? Det finns alltså utrymme det för fler att skriva då. Ja, jo, så är det. Men sen så är det många som skriver på Insta och sånt. Och jag talar om att skriv på Patreon. Så vi har allt samlat på samma ställe. För Peter, tömde du kollekten i fredags? Ja, hur var det? Jag tömde noll kollekt. Det var ni som tömde kollekt. Hur kändes det? Ni tömde kollekt. Vem är det som håller på med micken? Jag tror att det är Blom. Är det? Ja. Det gör du alltid. Nej, men det låter så här. Jag hör det. Det låter så här, typ. Ja. Förlåt. Jag är ny på det här. Ja. Måndag. Det låter väl ingenting? En noll. Nej, men då är det kungen då. Sitter du så? Nej, men jag kan ju till och med göra det. Wow. Han sitter och drar in. Det är gött. Fy fan. Men jag har en anteckning som jag måste bara beta av. Jag skrev den för länge sedan och aldrig gjort det. Räkan som lyssnar på våran Piddly Podcast, han kör ju också musikquiz. På torsdagar. Så våra Piddly Podcast listeners som inte kan vara med oss när vi quizar kan ju gå till Good Guys i Inre Hamn och vara med på Räkans quiz. Och det är han bredvid ju. Ligger mitt emot. Mm. Ja, just det. Precis. Vilken tur att han inte har på fredag. Jaha. Så det hade blivit konkurrens. Ja. Det var ju att han hade det i åtanken faktiskt. Eftersom att han brukade ju alltid komma på våra quiz. Ja. Så han ville ju inte göra det för att ta någonting från oss liksom. Så han valde torsdagar istället, tror jag. Att han är fucking bra. King. Bra. Vad sa du? Torsdagar är en bra dag också. Ja. Ja, men de har vi inte sett på länge. Skateligan. Just det, de har jag fan glömt. De var ju på varje taco-quiz de. Men är det... Skatepakerna. Varför kommer de inte nu? För att räkna quiz på torsdagar. De kanske inte örker två gånger. De har lite fler quiz i kroppen. Vem fan örker två quiz på en vecka då? Jag tycker det är lite. Jag hade inte örkat det. Finns det folk som älskar quiz kanske? Jo, quizadillas ja. Men de quizar bara, de dricker ju inte. De är bara där för att briljera. Det gör de ofta också. Ja, de är ju duktiga då. De är ju roliga. Och en av dem är rätt törstig idag. Jaså? Ja, det är ju en i sällskapet som alltid brukar vara full och komma och prata med dig. Ja, just det. Hon är nöjd då ibland. Ja. Skäms, säger hon. Jag hade gjort det en gång. Jag hade skrivit så här intron. Alltså intro. Jag tänkte, ja, men ett intro. Det kan vara intro till vad fan som helst. Mm. Jag hade inte specificerat vad för typ av intro. Då tyckte jag skulle skämmas. Det var första gången som det var intron, eller? Det är nu. Det är inte... Det är inte VM. Nej, exakt. Det är inte riktigt den. Vi är på taco. Ja, det första quizet vi hade var ju ingen höjdare. Men ni hamnade ju någon jävla dispyt med ett gäng som quizade nu. Vad var det? Jag kommer inte ihåg vad det var om. Det var några som tyckte att nej, det här, vi svarar fel på den här frågan. Därför är vi sura nu och därför ska vi... Ja, jag hade ju en fråga som var vad status quo, vad översättningen blir på svenska. Och det är ju oförändrat tillstånd. Men de hade skrivit moment 22. För dem så var ju det rätt. Men det var inte det som var rätt svar, utan vad är översättningen på status quo till svenska? Och det är ju i stort sett... Alltså det vi är... identifierar oss om vi har rätt här nu. Ja, exakt. Det var ju där de gjorde. Jag sa det. Att ha rätt på... Alltså, du får inte rätt svar av en åsikt, utan det är ju rätt svar som är rätt svar. Inte en åsikt. Så, men det var det. Men sen så pratade vi lite efteråt och de var ju fortfarande... De var ju fortfarande lite så här griniga och jag stod ju bara och matade på det. Men jag tyckte det var kul. Inte på något otrevligt sätt så, utan...
Jag stod ju fast vid att min fråga var bra och rätt. Det var den. Mm. Moment 22 är ju ändå lite... Ja. Men det var inte det jag var ute efter. Nej, nej, jag förstod det eftersom du går om fel. Så att, nej. Men det är också det som är grejen när man är quizmaster. Det... Men sen så var det ju någon i quizmaster. Din brorsas gäng också. Ja. Som ifrågasatte varför inte det rätta svaret kunde vara Eurovision när det var Melodifestival vinnare som var. Ja, för att hon tänkte ju, har man varit med i Eurovision så är man ju en per automatik en Melodifestival vinnare liksom. Men det var ju samtidigt inte det som var rätt svar på det. Jag är ändå ganska chockad att folk faktiskt kommer till ett quiz och börjar tänka. Det är rätt så bra. Ja, men det är där de gör. De är jätteseriösa. Jag tycker att det är kul att de är det. De släpper ju alltid löst till slut så här, men de är väldigt så här inne i, ja, men det handlar i sporten. Ju, det handlar ju också om att sporten, de är inte på nu. Det handlar ju om att de är dåliga förlorare, vill jag försökte jag säga här. Tack. Nu. Ja. Ja, det är klart att det har med det att göra, att de är dåliga förlorare. Men det är också det som är kul, Sara, för jag gör ju ett quiz i veckan och det är ju 30 frågor. Så det, och jag är rätt säker på frågorna. Liksom. Fine att frågeformuläret, att det kan stå fel ibland typ på grupp om det söker band istället. Men frågorna brukar jag oftast ha väldigt så här on point. Du tar sporten på fullast. Nej, men det kommer ju alltid, eller inte alltid, men det har ju hänt många gånger att det kommer någon som ska briljera med. Du hade faktiskt fel på ett ställe. Och så visar det sig att jag inte alls hade fel på det stället. Fast i helgen hade du fel på ett ställe, för du påpekade det till och med. Men det var ju frågan var fel ställe, eller formuläret som var fel. Ja, exakt. Ja. Ja. Precis. Men det händer ju. Och det sa han ju. Ja, det menade du. Men hej, smakar ni på pizzan eller som favoriten åt? Nej. Nej, vi har hamburgare. Eller ja, eller Nutella-pizzan. Malin och hennes dotter hade köpt den där chokladpizzan. Chokladpizzan. Ja, jag smakade den. Var det en slafs, Peter? Nej, jag åt vad var det roliga med det? Jag åt hamburgare. Hamburgare och pommes åt vi. Jag och Bulf. Jag tog ett hörn på den. Var det gött? Ja. Och alla kiwis på hela tallriken. Ja, de åt jag upp också. Ja. Körven där är ju jävligt god om ni inte har testat den. Jag ska göra det nästa gång. Och törsktacon är också god. Jag lövar dig att det är 7 fiskar på den jävla portionen. Det är hur mycket som helst. Törsk. Varför maten var annorlunda då? Maten är tvär nice där borta. Ja, alltså det var... Ja, ja. Det var annorlunda mat och det var gött. De började det. De var ju inte mättande, men det var gött. Jävlar vad du slog i dem. Ja, man hade ju inte ätit på länge. Nej. Jag hade ju tränat på dagen och så hade jag inte ätit så blev hungrig. Man äter ju bara en gång i veckan. Nej, jag gör inte det längre. Du äter ju mycket mer nu när du tränar. Längre att du ens har gjort det en gång i tiden. Vadå? Jag gör inte det längre, sa du. Har du ätit en gång i veckan förr, menar du? En gång om dagen. En gång om dagen. Men nu äter jag väl 3-4 gånger per dag istället, så att Nigga. Nej. Vadå nej? Men jag tycker inte det. Är det inte gött att äta, menar du? Nej, det är tråkigt är det ju. Ja. Det är ju drygt att bli så här. Det är det jag med dig. Jag är 100% med dig där, Peter. Ja. Är det likadan? Kunde välja ett piller och slippa äta alla dagar. Ja, 100% utan att behöva gå ner i vikt. Jo. Ja. Vad var det? Törligt att äta. Jag tänker att tvärtom, jag önskar att jag kan äta det utan att det tar ju tid från annat som man hellre vill göra. Så känner jag. Jag tycker det är tråkigt att äta. Man vill göra det samtidigt som man äter. Då, det är tråkigt att äta, det är tråkigt att gå på toa. Vad tar tid? Det fanns inte. Ändå så lagar du mat varje gång. Det var det. Ja, ja, det är billigare. Varför äter du inte kall lapskojs då om du bara ska ha i dig skiten? Ja, för det är ju inte saken roligare. Det är så här, okej, ska jag pina mer om det här, då ska det fan vara gött också. Mm. Ja, det är bra i sig. Det, jag brukar ju lägga ner mig extra så här på helgerna när det kommer till mat. Och... Det är så jävla gött att du gör det. Ja, men... vänta du, lägger ner dig extra. Mm. Innebär det att du faktiskt lagar mat och gör det under veckorna? Nej. Ja, det är klart. Nej. Gör det? Du har inte lagat mat under veckorna på skit länge. Det har inte varit de senaste 2 veckorna, men snälla nun. Du kan inte säga att jag inte lagar mat. Det betyder alltså att det räcker med att han var värmer maten. Han har inte gjort det på 2 veckor, men han gjorde det varje dag i flera månader. Men han har inte gjort det på 2 veckor, så man kan inte säga att han lagar mat. Men du har inte lagat mat på senaste tiden, men nej, inte på veckorna. Men på helgerna så är du duktig på att göra det. Och det är så jävla gött när du gör det. För jag har ju sagt det, att jag kan göra allt annat hushållsarbete. Disk, tvätt, skiter i så länge jag slipper laga den där jävla maten. För det är så törligt. Jag har dealat tvärtom. Det är så törligt. Tvätta hatar du inte det, va? Nej, men jag är rätt dålig på det också, men jag gör det åtminstone. Hur ofta tvättar du? För mycket. Det spelar ingen roll hur ofta jag tvättar, så blir den jävla tvättkorgen tvärfulla dagen efter. Då tror jag att du inte riktigt har förstått innebörden med hur ofta i så fall. För tvättar du oftare så kan du inte vara lika mycket du, som det var ett tag som... Du vet, och så en grej också med hammare fucking bostäder är ju också att man får inte tvätta mer än 8 gånger i månaden. För att, ja...
För det stod det när jag skulle boka med min lilla bricka. Så står det att du har redan tvättat 8 gånger den här månaden. Så nu får inte du tvätta mer. Mer eller mindre. Jag bara... Är du... Det är ju dret med ön. Du ser, jag har tvättat 8 gånger i månaden och ändå behövde jag tvätta mer. Så att jag tvättar ofta. Believe me. Alltså, 2 gånger i månaden kommer man ju långt på. Nej, jag gör ju inte det. Ibland tvättar jag allt och ibland tvättar jag inte allt för att det tar för lång tid. Men, om du tar men det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll för att det blir lika mycket efter 27 minuter ändå. Jag fattar ju, men det är ju någonstans i själva upplägget som du gör fel. Säkert. Jo, alltså, hade du haft en tvättkör som är liksom så här, okej, det här är träningskläder, finkläder, lortkläder eller vad du nu än kallar det och har liksom ett system på det, så skulle det ju nog inte bli 8 gånger i månaden. Alltså jag har ju en korg för ljus och en för mörkt. Och jag tvättar också alltså allting som ska tvättas i 60. Och sen så tvättar jag ljus och mörkt i 30. Men hur många maskiner kör du i 60 då? Det beror på hur mycket det är. Men det är mycket så här lakan och underkläder. Men man tror att det är fullt. Ja. Jag menar, du får ju in mycket i en maskin. Alltså sängkläder. Ja, sen tror jag att du kanske är en sån person som överlastar en tvättmaskin. Nej. Jag kan tänka mig att du sparkar i antar. Du gör en roundhouse kick in i tvättmaskin då, och sen stänger den. Ja, nej, nej. Det går ju inte. Det, det misstag jag gjort tidigare, det funkar ju inte. Det som är i mitten är inte ens blött. Nej, men den felen har man ju gjort såklart. Ja. Men alltså 2 maskiner är ju mycket. Det är ju det. Maskiner när då? Alltså, nej, när man bara fyller in typ t-shirtar. Ofta när jag tvättar allting. Ja. När jag tvättar allting, då har jag den liksom sista tiden mellan 5 och 10. Eller vad fan det är. Men sen måste jag sätta saker i dörren för att jag måste ha mer tid efter klockan 10. Jag måste sätta kvastar i dörren för att dörren ska fortfarande vara öppen. Hur många gånger per dag byter du om då? En. Eller vadå? Nej. Alltså, det känns ju som att du använder extremt mycket kläder. Nej, det gör jag inte. Men hur ofta byter du sängkläder? 8 gånger i månaden. Det är 2 gånger i veckan. Ja. Ja, det är dretmöre. Jag har kalsipper. Och folk säger till mig att jag inte tvättar tillräckligt ofta. Jag tvättar, för jag gör fan ingenting annat förutom att vara på Judits, typ. Tvättar du på Judits? Ja, det är typ det. Och Krille lagar mat är på Judits. Ja, men 2 maskiner i veckan, det är ju, eller 2 tvättider menar jag, det är ganska många ja, maskiner. Ja, och då får jag ju liksom, för jag måste låta den sista tvätten hänga över natten för att det inte ska vara dyngsurt för att sista. Alltså, och då får jag boka den tidiga tiden på dagen är på för att hämta det. Vad länge har du haft det här, bekymmer du? Men då går en tvätttid sen han flyttar in faktiskt, ärligt talat. Alltså en tvätttid går åt att hämta tvätten då? Va? Det måste du göra då, en bokning. Ja, en bokning är ju alltså, då har du inte tvättat då har du bara hämta grejerna. Nej, men jag måste ju boka tiden för att öppna dörren. Jo, men du har alltså bokat den tiden, men du tvättar inte då, du hämtar grejerna bara. Hämtar på morgonen, ja. Men alltså, jag måste bara... 4 gånger som är tvätt. Då är det 4 gånger tvätt, exakt. 4 gånger hämt. En gång i veckan då, tvätt. Och sen så en gång i veckan hämta tvätt. Jag tar inte hela tiden för att hämta tvätt. Det har ju inte 5 timmar att hämta tvätten. Men det var fortfarande bokat. Nej, men det bränner en bokad tid. Jo, ja, men så är det ju. Det har jag inte tänkt på. Så är det ju såklart. Ja, men kan någon ta tvättstuga efter dig då? Ja. Eller står det att du har bokat? Ja, men nej, den tiden är ju bokad då. Men de flesta tvättar ju inte så tidigt på morgonen mitt på en vardag. Nej, för de är bokade till hämt. Ja, exakt. Du väntar hämt. Nej, men hade de velat ha den tiden på morgonen där så hade den vi varit tagit med. De flesta är ju på jobbet på morgonen och kan inte... De flesta tvättar under helgen. Men du sa, Erik Björk, du frågar hur ofta tvättar du sängkläder? Hur ofta tvättar du sängkläder? Alltså en gång i månaden. Oj, jag tvättar ju sängkläder varje gång jag tvättar. Och hämter. Ja, varje gång jag tvättar hämtar jag. Ja, men det finns ju också på lager. Jag har ju massa sängkläder. Jo, tvättar inte varje gång du byter nej. Nej. Men sen är det ju ungen också. Det beror lite på. Det är ju barnet som har mycket kläder också. Som blir... Ja, men det är ju små kläder. Ja, men det är ju så liten är väl inte Krille, eller? Små. Ja, men alltså, det är, hans kläder, det är ju... Alla hans kläder måste ju vara typ 2 maskiner. Kanske. Nej, inte ens det, tror jag. Alltså, jag förstår inte, för jag tvättar alltså typ en gång i månaden. Ja. Va? Och då är det ju uppenbarligen 30 kalsonger, 60 strumpor och 30 t-shirt och kanske några byxor. Mm. Men det är ju, allt går in i, jag tvättar ju lätt i 2 maskiner. Det kan vara så att jag slänger min egen tvätt i tvättkorgen utan att det egentligen är skitigt. Men alltså, jag tänker så här, 4 maskiner, om man delar upp det, är vitt också. Ja, det har jag inget. För mitt vita blir inte vitt länge. Ja, nej, men om du hade haft vitt så hade det blivit ytterligare maskin. Ja. Den kan man ju tvätta med grått.
Med rött. Med grått. Ja, men det är fortfarande en annan. Ja. Än de färgade och det körsvarta. Jo. Du sa att jag kanske slänger i kläderna innan de är lortiga. Men vet du vad jag tror att det är? Alla dina kläder är lortiga hela tiden. För de har fläckar på sig. Så jag lovar dig att du hade kunnat gå till din garderob och bara sett, oj, den måste tvättas. Typ. Men jag måste fråga, varför köper ni inte en tvättmaskin? Man tror inte man kan ha det i vår lägenhet. Den har liksom inget sånt... Varför skulle du inte kunna ha en tvättmaskin? Det är klart att det går att lösa på något sätt. Om det finns... Man måste ju tvätta varje dag. Man måste ju koppla in den i något jävla vattenaggregat på något sätt. Det jag och Amanda flyttar in nu så är det ju tvättmaskin. Mm. Men sen också, jag har aldrig haft en lägenhet förut. Mm. Ingen av er har varit med lägenhet, men mitt badrum är ju inte stort då. Men det finns ju toppmatade maskiner. Ja, men det... Du måste ju ha invatten fortfarande. Ja, men det, har ni handfat i badrummet? Kan man köra så det kommer vatten där? Men driver du, ska vi ha slangar över hela jävla badrummet nu också? Som om det inte är tillräckligt med kattsand och kattskit och kläder och grejer där inne. Ska vi ha slangar över hela jävla badrummet? Släng katten då. Tvätta katten! Ja, men alltså det är ju inget... Det är nästan så att jag kan lösa det. Ja, men går det att ha en sån på tvättmaskiner också som man har på sätt bänkdiskmaskiner? Man bara för jag gjorde misstaget att köpa en bänkdiskmaskin som jag inte kunde koppla in för att det funkade fan inte. Och så fick jag sälja den. Kan jag inte det ha något att göra att du inte kunde koppla in? Nej! Du måste ju ha vatten. Jo, men de har ju vatten i lägenheten, säger de ju. Ja, men... Ja, det hoppas jag väl, att ni har vatten i lägenheten. Rinnande vatten. Det är därför, går det sätta den som en... Vissa, jag vet, förr när jag var liten, då satte vi diskmaskinen. Det är... Alltså, ja, då satte man den på kran, eller hur? Då satte man den på kran, alltså, ja. Med en sån här... Ja, men då ska det då hänga tvätt i hela lägenheten hela tiden istället. Det vet jag inte om jag ser hans ögon på, faktiskt. Köp en torktumlare. Okej, jag ska platt med både torktumlare och toppman. Nej, du måste vara i mitt badrum för att förstå det här, Peter. Det finns dubbel i en i varje. Ja, ställ i hans rum då. Men det är inte säkert. Kombi. Det är klart inte alla badrum kan ha tvättmaskin. Nej, för då våran där vi flyttar in, den borde tappmaskin. Eller så satsar man inte på det i lägenheten vi bor i nu, utan kanske satsar på det i nästa. Du måste lägenhet. Ju ha avloppet med, och det kan ju vara slangar över hela golvet i så fall. Men avlopp, ni har väl i duschen eller? Ja, men de måste de dra den då och gå ner i duschen. Ja, varför inte? Ja. Men ni satsar den på nästa lägenhet, ska ni flytta? Ja, vi tänker inte bo där ute på Lallhall hela livet, eller? Har du sagt upp din lägenhet i Vikna? Ni ska bo i Lallhall hela livet alltså? Nej. Vi sa ju det tar ungefär. Vi måste nästan gå tillbaka, för jag minns vi satt och pratade om det här när vi poddade i det svarta båset. Jag sa ett år. Jag är helt säker på att jag sa ett år. Ja, men vadå? Vi pratade om när vi skulle flytta från Hojal, eller? Nej, när Krille skulle säga upp lägenheten i Viken. Aha. Ja, det kan dröja. Ja. När vill ni flytta då, eller vart vill ni bo? I stan. Krille har en Jag hade ju velat bort i de här fina lägenheterna i inre hamn någonstans. Fina lägenheter i inre, vad sa jag? Fina lägenheterna i inre hamn. Mm. Där har de ju tvärfräscha lägenheter. Ja, det är väl hyres där också, finns det inte det? Ja, är det det? Ja, det är det. Ja, sök då. Min vd på jobbet bor ju längst upp där. Ja, det sa du ja. Mm. Ja, det är fett det. I vilket av dem? I det högsta. Jo. Oh. Högsta hönse. Redaretorget. Nej, vad heter men det? Det behöver inte vara chefsfullan nu då. Behöver inte vara svindyrt att bo där heller. Jag vet att Emma sa ju att hon hade en kompis som bodde i en hyreslägenhet där för 10 månader tror jag. Och jag är trea. Säker på att ni betalar mer i månaden nu än vad ni hade gjort där. Med tanke på att ni har två lägenheter. Ja, plus en bil för 12 000 i månaden. Typ. Ja. Den är faktiskt värst. Men nej, faktiskt inte. Jag betalar typ 4 och 6 kanske för min. Mm. Alltså 4 och 6 plus 4 000 då. 8 och 6 betalar ni på. Plus det har ni ju sparat in i bensin där. Lätt på hur mycket tankar du för i månaden? Oj, det beror alldeles på. Alltså jag kör ju full tank emellanåt och då behöver jag inte tanka lika ofta. Då blir det inte lika dyrt. Det här Krille, det gjorde ett klipp av. Det här är TikTok. Ja, det blir inte lika dyrt då. Nej. Jag tankar alltid för en hundring så jag vet inte vad det kostar. Då kostar han 12 000 i månaden. Nej, för fan. Jag kryddar lite där. Lite. 4-8. Oh. Eller sa du 4-8? Nej, ja, vad fan. Det är ju det som är. Det med bilen alltså. Ja. Ja, ja det är inte Simba vi utvärderar det här nu. Jag trodde nej. Det var, ja, det var fan med. Men det är ju det att
För det är väl ändå billigare att tanka en full tank och så kör man på det längre än att tanka hela tiden. Exakt samma är det. Alltså, ja, det beror ju på. Det måste det väl vara. Men jag tankar för typ 200 varannan dag. Jag sa ju det till dig också. Hur när du sa så till mig. Ja, hur kan det inte vara mer? Drar det mer bensin då eller? Vadå drar det mer bensin då? Så att det finner i tanken. Jag sa ju det till dig då också, Bente. Typ så här, hur går det ihop? Jag menar, du kommer ju fortfarande stoppa in lika mycket pengar. Jag tänkte om hon typ tänkte på att ja, men priserna ändras ju hela tiden. Ja, men det gör det ju dessutom också. Jo, men det, bilen drar ju inte mer eller mindre bara för att du tankar oftare eller mer sällan. Kanske lite då när den är fulltank på grund av vikten. Lite. Eller om, det handlar väl om hur ofta du typ startar bilen, då drar den väl mer. Ja, om du startar och stänger av, startar och stänger av. Den, ja, för den drar väl mer. Den drar ju mer på korta sträckor. Jag pausar alltid 3 gånger på Hammarö för att starta en gång. Man kan dra lite mer. Jag menar att turen till macken oftare blir dyrare. Det var väldigt charmigt sagt alla var. 4492 i månaden. Hon säger såna här saker ibland och spelar ingen roll vad jag säger. Ja, nej. För bilen. Jaha. Det är dyrt. Hon säger såna här saker ibland och så säger jag, men så kan det väl inte vara. Och så bara, nej, så är det så ändå. För det känns som att det dras mer pengar för att jag tankar oftare än... Men är du seriös? Du tankar ju oftare för att det stoppar i mindre. Ja. Med tanke på att priserna typ går upp hela tiden också, så det blir fan dyrare då, om man ska räkna de här örena. Mm. Ja, men alltså det är ju jättekörkat har du att säga så. Ja, det kanske är det. Ja, det är lite nöjligt. Jo, men på riktigt. Men alltså, sen så är det så. Det kan ju vara en knut som har knöter sig i skallen på en sån här... Ja, men låt oss säga att hur mycket blir det då? Men jag tankar typ 200 varannan dag. Gör det? Om jag måste göra det. Eller tankar för 800 en dag och kan åka i typ 2 veckor på det. Men du kan inte åka mer. Nej, men det blir väl fortfarande billigare? Eller? Om du tankar för 800 på 2 veckor så blir det nog billigare än om du skulle tanka varannan dag, ja. Varannan dag 200 spänn, ja. Jo, men det är för att du tankar ju mer då. Du tankar ju mer bensin också. Ja. Du får ju mer bensin om du gör så. Om du tankar för 100 varje dag eller 700 varje söndag. Ja. Mm. Vad är billigast? 100 spänn varje dag blir ju 700 i veckan. 700 varje söndag blir ju också 700 i veckan. Vänta, ta det där igen. Ja, men jag sa 200 sa jag, inte 100. Ja, men du sa det. Men du har mer bensin också. Ja, men... Okej, men om du tankar för 200 varje dag eller 1,4 varje söndag. 1,4, det blir inte mycket. Vadå 1,4? Så mycket? Nej, det är så mycket tungt tankar jag inte för. Nej, men alltså, det är 200 om dagen. Jag försöker bara säga matten här. Ja. Inte att du gör det. Men max, alltså 900 varannan vecka eller 200 spänn varannan dag. Ja, men hur är det möjligt? Jag vet inte hur du jämför. Nej, kör du till bilen är tom då eller på 200 kronor? Nej. Du kan, det men 200 åker mycket spänn. Mer alltså, de menar, omvägen och köper en 2-hinching. Allt beror ju på hur mycket bensin du stoppar i bilen. Det avgör hur mycket du har tankat för och hur dyrt det blir. Och hur långt du kör, skulle jag säga. Mm, och det bränns ju mer av att åka de här korta sträckorna, det är ju det. Men åker du inte de korta sträckorna när du tankar i mer? Jo. Ja, det gör det. Men eftersom att du har mer i tanken då behöver du inte åka till macken direkt. Nej. Nej. Men du har fortfarande betalt lika mycket. Alltså, det spelar ingen roll. Det kommer att bli samma i slutändan ändå. Ja. Det är dyrt hur som helst då. Ja, det är det. Med ja, dyrt är det. Ja. Men det är vi överens. Tanka smart då. Jag är fan nöjd med bränsleförbrukningen i Caddyn alltså. Det är helt orimligt. Jaså? När jag skiftat däck på din bil så påpekar jag hur otroligt dåligt dina bromsar rullar. Alltså det är helt... Det ligger ju på. Ja, då blir det bara ännu bättre om jag fixar det. Ja, det blir det. Men vad drar den? Ingen aning. Hur fan kan du vara nöjd då? Men för jag vet väl ofta jag tankar. Hur ofta tankar du då? Ingen aning. Nej, men alltså... Varje gång jag tankar så vet jag ju att det var ändå ett tag sedan jag var här sist nu. Har du börjat tanka fullt, menar du? Ja. Men sen tar väl inte ja, men faktiskt, varje gång tar du bilen fullt varje dag då? Nej. Nej, exakt. Det måste ju jag göra. Ja. Men tanka smart. Vad är smart? Jag vet inte, ja. Så det finns ju kort som kan bli bonus på grejer. Mm. Och Peter bensin kan alla smarta trick när han har en ny bil. Ja. Ny Mazda. Hur tankar du? Med Norwegian-kortet så jag får flygpoäng. Ja, men full tank. Ja, gud ja. Mm. Och sen för över det till Norwegian-kortet direkt. Ja. Hur mycket bränner du då? Alltså, en full tank är typ 900. Och hur länge har du det? Alltså, nu har jag haft det länge.
En fulltank 900? Ja, det är samma för mig. Jag tror det. Jaha. Det är inte för mig. Nej, min är typ 1,7 tror jag. 1,6 kanske. Åh, oh, jävlar. Det är 900. Då är det en större tank. Men vi kanske inte, ja, vi har mindre tank i våran. Jo, diesel är dyrare också. Ja, jag behöver. Ja, okej, jag kör diesel. Men har du en elhybrid då också, eller? Nej. Nej, för det har ju jag. Ren bensinare. Men om du har elhybrid, kan du inte ta det från Knoghall in till stan på el? Nej. Det har inte hon tänkt på. När hon har stängt av elfunktionen. Vad gör elen? Jag vet, vi pratade om det där någon gång. Och du, det är inte alls en elbil. Nej, nej. Nej. Vänta, nej. Det är inte en elhybrid, det är en mild hybrid. Det är stor skillnad det, säkert. Men vad är det då? Har du el? Öppna dörren med, eller fönster med el? Nej, det betyder att bilen har el. Ja. Men vad är det, Lillebjörn? Du som kan sånt där, vad är mild hybrid? Jag har tyvärr aldrig hört uttrycket förut. Alltså, aldrig någonsin. Men är det att en naturbio... Ingen aning. Biogas. Vad tankar du för bränsle? Bensin. Och är den någonsin helt tyst när du åker? Nej. Då är det ingen hybrid tyvärr. Varför? Det inte alls en mild. Man har aldrig trott att det är en elhybrid. Tyvärr. Det står ju dock på mitt avtal att den är en mild hybrid. Men jag vet inte. Det här är också någonting som jag har sagt till henne. Ni får ju fråga dem på Ford. Lyssna liksom inte. Hon skiter i totalt vad man säger. Jag kommer gå på sin grej och så här och så. Jag går på det för att det är det som står. Det är bra. Ja. Vad står det då? Det står att det är en mild hybrid. Ska vi googla här? Googla bilen, då får vi se vad det är. För jag tar mig ändå långt på min tank. Bil. Så här. Men jag tänker alltså, mild, det känns ändå som att Liljeburn borde ha hört talas om begreppet mildhybrid, om det finns något som heter så. Så funkar en mildhybrid, står det här. Elmaskinen är en länk mellan bilens roterande förbränningsmotor och det elektriska energilagret. Elmaskinen kan styras både som motor och generator, vilket betyder att den kan ge momenttillskott till förbränningsmotorn vid start och acceleration. Okej, det är lite el som boostar på när du gasar då, typ. Ja. Mm. Den kan inte driva fordonet på egen hand. 48 volts elmaskin, så det. Men, ja. Elmotorn används främst för att förbättra bränsleeffekten. Nu, det här, jag kan säga det direkt nu. Alltså, det är gratis skit. Det var inget för mig. Jag måste dra. Jag måste bara... Ja, jag känner att det... Jag vill att det ska kosta att lyssna på det. Ja, exakt. Ja, det är bra. Men vill jag tacka mig? Ja, det vill jag faktiskt. För hade det inte varit för dig så hade jag vänt i helgen. Vänt? Ja. Vart då? På grusvägen. Ja. Nej, vad sjukt. Jag tänkte Peter var ju och kollade på de här jättegamla bilarna utanför Töcksfors. Och i fredag så sa jag det att när du ska in vid kyrka till vänster, sen åker du på grusvägen och så tänker du att nu har jag åkt fel. För jag kommer aldrig fram. Då ska man fortsätta ett bra tag till. Ja, det var verkligen långt. Det är jättelångt. Var det? Det måste vara typ 2,5-3 mil på den grusvägen, ja, tror jag. Ja, det var det. Men det tog typ en timme någonstans. Det är, men det är coolt ställe. Morsan. Det är också, tar ju aldrig slut på väg dit. Det blir längre och längre för varje gång. Älgånäs menar du? Ja. Fy fan, du har ju varit där och lämnat grus där. Ja. Då har jag bland annat. Ja. Lämna simen. Tjena Mona. Tjena Kirk. Så ni hade en partner som sa det i helgen att vi har kört fel. Alltså kungen sa att det inte är fel. Okej? Okay? Han vet det här. Ja, men jag har varit där och jag kände exakt likadant. Ja. Så jag tänkte, det här är inte möjligt. Ja, det var sjukt. Coolt. Nej, men nu ska jag åka och jobba lite. Mm. Gör så, gör tack så. För att du kom. Tack för att jag gick. Ja. Vi syns på livepodden då. Ja. Vi tar en liten bensträckare under tiden. Ja, så ni går det på något sätt? Alltså, det hade betytt mycket för mig, kan jag säga. Går det att få till den här, vad heter det, veckans... Har vi den nu eller? Ja, men det är klart att vi kan göra det. Peter är förberedd här. Yes. Jag vill se om jag kan det här nu då. Det kan du inte. Firabel. Veckans svåra ord. Kan Liljeburn inte alls. Det är lite lustigt, för jag har känt mig lite firabel idag. Det tror jag inte att... Eller jo, lite faktiskt. Ja, man kan säga att det här är ditt firabel. Om du hade fått betalt för det. Pass, säger jag. Vi har ingen aning, men för att bara... Firabel. Var tydliga med vad veckans svåra ord är alltså... Firabel. Firabel. Om man hade fått betalt för det så hade det varit hans. Eller ett jobb. Nästan. Inkomstkälla. Utöver din ordinarie inkomstkälla. Svartjobb. Ja, nej. Oh. Nej, är du galen? Vi pratar inte. Nej. Jag har typ OnlyFans är mitt firabel då. Ja, precis. Ditt extra knäck. Chefsfyllan är mitt firabel. Han är det. Han, ja. Inte alls han är inte extra knäck.
Så ni vet ni allesammans, ni som jobbar svart. Men kan du använda din mening? Ja, absolut. Chefsfyran är ditt firabel. Nej, men alltså... Okay. Här ska jag presentera mitt... Alltså jag tänker firabelt, eller vad säger man? Alltså om du har bänt... Visa tuttarna med på OnlyFans så känner du med på din firabel, typ. På din firabel? Ditt extra, ja, men om jag kan säga så om folk, om folk frågar om galleriet kan jag säga det här. Men jag tycker det är kul när vi har startat lite firabel här. Ja, det är klart du kan. Det är mitt firabel. Jag vill ha många firabel. Firablar. Firablar. Firablers. Firablarna. Firablarna. Jag vet inte vad man böjer dem. Att se. Ja, ja. Bensträckare. Ja. Och vill ni, och med det sagt alltså, så har vi en liten bensträckare allesammans. Shape up här nu. Så ni som står bänkade framför tv-sofforna kan nu sätta er ner. Let's go. Let's do this. Lab in direct to play. Lab charted. Firablarna är nu tillbaka. Vi har varit och firablat med Peters goa... För det då? Med Peters goa pepper. Mm. Har han goa pepper? Ja, det tycker jag. Sen blir de. Ja, ja. Ja, idag är det tits. Ja. Tits på schemat. Tittar du på? Jag kollar vad Krilla har lagt upp här för någon melankolisk dret. Sitter på pörr, gör han. Ja, jag kollar. You finally found your forever soulmate. Och så är det något klipp här från någon... animerad serie. Det är jag som har lagt upp den och taggat honom då, men... Jaha, ja, då var det gullet i förslut. Och han har ju bara delat det. Jaha, ja, det har han ju. Ja. Det ser jag Bente Daniela, ja. Jag var homse jag är då. Oh, jävlar. Jag sa inte att du var homse. Hur länge har ni varit tillsammans nu? Ett år, sa ni? Snart. Det börjar väl närma sig det, tänker jag. I december så är det ett år, typ. Men vi har ju träffats sedan november. Vi började träffa ganska typ exakt innan, någon sån vecka innan jag gjorde mina pumper. Jag kan faktiskt säga ganska exakt när fyller bror din år. 4 januari. Jimmy. Jaha, nej, november 13, eller 11? 12 november. 12. Var du pil- 11 november var du och pilade på henne i så fall. Just det, det var dagen innan. Nej, ja, ja. Var det quizet. Ja, det stämmer. Ja, för vi hängde ju typ en månad innan vi faktiskt kom ut med det så här, officiellt då. För 11 december så gick jag ju ut med det på den här bilden. Den som blev upphängd på internet, uthängd på internet. Ja, exakt. Ja. Den på quizen, ja. Så egentligen så har vi ju snart träffats ett helt år då. Ja, 11 november. Vi träffades typ 2 veckor innan jag gjorde mina pupper. Har du uträknat eller? Ja, det är klart Krille vill inte ha uttat. Alltså från Krilles sida? Nej. Nej, jag hann ju vad träffar dem och. Ja, jo, men var det gamla så här, alltså, okej då, det är 2 jag står ut här nu, det kommer snart. Ja, nej. Det var jag bryr mig inte. Kommer du ens ihåg? Jag kommer typ inte ihåg. Ja, jag kommer ihåg. Jag tycker det här känns så naturligt nu för mig, så att jag minns ju inte hur det var att vara tuttlös. Det är ju Krille. Jag har förmodligen större pupper än vad du hade precis, då. Krilla har sådana du hade innan. Du gjorde det. Ja. Det var lite kul. Vad fan, nu ringer min dotter. Jag måste bara se vad fan hon vill. Jag ska inte vänta. Det får du. Jag är fortfarande nyfiken på Johan Blom. När vi ska hitta på någonting. Mm. När ska ni göra något roligt? Ja, jag funderar på det. Han kan ju aldrig... När man sitter under eken. Nej, jag har ju haft saker att göra varje gång. Just det, du börjar med piddlypyd. Piddlypyd? Paddel? Ja, det gör jag. Men jag inte varje gång. Jo, sist spelade jag paddel. Och, ja. Nej, sist var jag på kalas. När var sist då? Lördags. Ja, jag hade fett kul med Hölm i lördags. Jo, men jag sa inte att ni hade ett görtråkigt. Absolut inte. Nej, men jag frågade när vi skulle lita på någonting. Ja, men de senaste gångerna som du har frågat mig... De när vi skulle skjuta. Då sov du dåligt. Nej, jag spelade paddel. Nej, just det, jag sov dåligt. Ja, men jag spelade paddel också. Jo. Sen jag efter. Jag sov dåligt. Ja, men jag hade inte sövit något. Nej, jag gick och la mig igen när du åkte, har jag för mig. Men jag sov ingenting ändå. Inte mycket i alla fall. Men, och sen efter så var det kalas. Ja, för Vattenfall var du inte heller med till. Nej, för det hade du inte frågat mig. Ja, just det, jag trodde jag hade frågat, så var det klart. Mitt fel. Ja, för han trodde han att han hade frågat. Ja. Ja, sen så blev han säkert idiotförklarad. Ja, det är en typisk Peter-grej att göra. Ja, men nej, jag sa att det var nice att de var där. Då sa han, men du kunde inte följa med. Så bara, nej. Nej, jag var helt säker på att jag hade frågat honom. Vi hade pratat den dagen. Ja. Och då trodde han att han hade frågat och jag hade sagt nej. Jag hade bara tänkt antagligen. Ja.
Ja, men eller så frågar han i samband med att du typ drog en kundvagn på rullgrus samtidigt som du lyssnar på Gorgoroth i ett par pentorkåpor och så viskar han Blom, ska du med? För då kan han ändå alltid gå tillbaka till sitt eget minne att han faktiskt har frågat. Nej, men han säger ju. Om han säger helt men... övertygad om att du har hört det, inte spelar ingen roll. Slänga bara sagt, jag sa det. Men han är faktiskt... Ta lite insulin och chilla nu. Jag har ju faktiskt sagt att jag misstog mig. Jag trodde jag hade frågat honom, jag hade gjort det. Jo, men det scenariot jag målade upp nu var ju inte... Det var helt omöjligt. Nej. Han vet inte vem Gorbachev är. Inte helt omöjligt. Gorbachev. Gorgoroth. Hög musik bara. Jaha. Gorbachev. Eller att han var i en replokal på Sundsta och satt och spelade trummor och du satt hemma och... Ja, nej, nej. Ska du med till Vattenfallet? Ja, han spelade in ett ljudklipp, Blom inte har öppnat. Ja. Du frågade aldrig. Jag frågade visst. Hemifrån. Ut i luften bara. Ja. Nej, men det var kul med Smetta också. Vi hade fett kul. Man ska få kolla igenom det bara. Han kommer väl inte att godkänna allt, men... Tror jag. Det är roligt. Ja, det var kul sist vi har sköt. Mm, det var det. Vad sköt ni då? Lerduver. Jag missade ju valla, men... Missar du nu? Vallan alltså? Ja, men jag har ju klippt bort mycket när jag träffar, för det är roligare att se när man missar. Så är det. Är det? Det är klart det. Det är roligare att se på någon som står och svär och är arg och har missat någonting än någon som bara träffar och så ringer mig med det. Eller så hade du inga träffar och filmat. Jo, det hade jag. Exakt. Jag har några med, har jag. Han klippte bort alla han satte. Nej. Ja, för det blir inte lika... Skit, jag var tvungen att klippa bort så mycket jag träffade. Nej. Jag träffade varenda en. Jag märkte att det blev roligare att kolla när jag missar. Nej, men alltså, nej, jag har med när jag träffar också. Men det är mer med när jag missar, för det är roligare, har jag märkt, att man svär och man är arg och man gestikulerar när man missar. Det händer någonting. Men vad gör du när du träffar då? Laddar om och skjuter igen. Ja, hade jag träffat jag vråla, tror jag. Ja, exakt. Då blir man ju nästan mer en bitch 200... av det liksom. Alltså, men det är 250 skott, så att till slut så vill du bara skjuta mer. Det är väl det som är poängen. Ja, men du kan ju inte fira efter varje gång du träffar, för du träffar ju ofta till slut. Fråga Blom. Du kan ju fira lika mycket varje gång du träffar som du kan skälla varje gång du inte träffar. Exakt. Det är bara, yes! Men jag tror inte dock att man firar lika mycket. Nej, man gör ju inte man utgår ju från att man ska träffa upp, typ. Varje träff så körker man upp och skål. Ja, men, alltså, men man får ju börja skjuta lite. Man kan inte bara hålla liksom på samma sätt. Du får köra bakom huvudet mellan benen och Lucky Luke och lite bete grejer. Gör det. Ja, jag gjorde det. Nej, det gjorde du inte. Jag missade inte en enda. Nej, men det är alltså... jag fattar inte... Alltså, det är bara ologiskt att man ska fira när man träffar. Dock säger man blir alltid förbannad även om man inte blir så förbannad. Om man missar så är det alltid det feta. Ja, det där blir det ju, ja, det blir det ju, det spelar ingen roll vad det är. Ja, men då blir det ju en så, ja, när man sätter den. Ja, men det kör vi. Det är smeder mycket så, ja. Vi har mycket boom. Boom. Så, ja, och boom. Det är mycket boom. Smeder med mycket när han träffar, för han ville det. Ja. Han ville det på riktigt. Han ville se bra ut. Ja. Så han är med när han går igenom reglerna och allt det här, så att... Men han var bättre än dig nu. Ja. Han har väl fan tävlat i det där då? Ja, då. Han var ju bra när vi var väg och sköt han. Jo, men han skjuter... Grejen också att vi skjuter väldigt olika, han och jag. För att vi körde ju enligt hans tävlingsregler nu. Och det är ju inte alls på samma sätt som jag är van att skjuta lerduver. Överhuvudtaget. Nu skulle man ju gå från ett håll till ett annat. Stanna på vissa ställen. Skjuta dubbelduver. Och det var så här... Okej, jag brukar stå där och skjuta de som kommer där. Nu skulle man liksom gå i en halv cirkel typ och skjuta ifrån olika håll. Ni skjuter ifrån högeraxeln också, va? Ja, för nu körde jag tävlingsregler när han var där. Det var för mig sist att jag tyckte det var krångligt för att duvorna kom från fel håll åt mig. Ja, ja, för nu sköt jag åt bägge hållen. Ja. Eftersom vi körde för... Jag har aldrig gjort så som Smed körde heller, så var första gången för mig som vi körde tävlingsregler. Och det var svårt. Mm. Och det märks att han har gjort det förut, för han var duktig när jag var där. Ja, men han satt ju väl för fan när vi var... På skjutbanan så satt han ju utan optikzoom. Den som var längst bort. Nej, han har inte varit med och sköt i kula. Han menar när vi var iväg med padden. Ja. Jaha! Ja, då satt han ett väldigt svårt skott utan optikzoom. Ja, men just det, gjorde han. Just det, gjorde han, ja. Så jo, men nej, han är duktig på det där. Ja, gud, ja, han är duktig. Det märks på att han har tävlat. Mm. Tävlingsinriktad, liten... Så det blir fler gånger. Säfflepejk, vill jag bara säga. Dalmas. Jag vill bara beta av en till anteckning som jag inte har gått igenom här. Ja. Vissa som frågar efter den spanske, danske lille drängen som säger att han ska bjuda in honom på ett fredagsmys och vad det är sådär.
Så jag vill bara säga att den danske lille drängen har en egen podd nu som man kör, som ni kan hitta på Spotify, som heter Ensam Podcast. Yes. Och gå in och supporta, gå in och lyssna och meddela på något sätt att ni har lyssnat. Mm. Gilla, likea, vad säger man, subscriba. Ja. På något sätt, bara meddela att ni har lyssnat. Det är alltid, det är kul när man gör såna här kreativa grejer att, ja, det är alltid roligt om folk hör det, så är det bara. Mm. Sten som är sten. Och drängen vet vi kan vara jävligt rolig. Ja, gud ja. Ja, han är ju, det märks han inte med i introt. Ja, det är jävla energiskillnad faktiskt. Ja, det är det. Let's go. Let's do this. Mm, Hölm. Ja, just det. Det körde du mycket i fredags. Ja, jävlar. För det var hela tiden där. Let's go. Men det är ju hela tiden. Let's go. Ja, men det har ju blivit mer. Ja, ja. Men det är ju för att det har också blivit en grej. Han är ju inte den enda som säger det nu. Han får ju höra det ofta också av andra som säger det. Jo, men nu sa inte jag att Bira var den enda som sa det heller. Jag sa att han sa det väldigt mycket i fredags. Jag sa det inte som en sån grej. Det gjorde du just det. Nu har du garden uppe. Ta ner garden. Krille har ingen gard. Ta ner garden. Sluta tänk. Bira är min gard. Ja, exakt. På en gard. Gardener. Mm. Det skulle han passa som. Han som finslipar landningsbana på mig. Ja. Har du? Hör, hur går det med bakfyllan? Det är bra. Är den borta nu? Ja, alltså inte, alltså jag är ju inte bak i så, men jag känner ju att det är... Seg från helgen, ja. Mm. Ah, fy fan, det känner jag. Sent och dålig sömn och det... Ja, jag sömnade ju förut innan vi gav till PID. Mm. Ja, men jag var ju först på torsdagen, så var jag ju och kollade på hockey med brorsan. Och då blev det några öl. På fredagen var det ju quiz på gränden. Då blev det några öl. Och sen på lördagen så var det ju 30-årskalas. Då blir det några öl och lite whisky. Mm. Man känner ju efteråt nu hur värdelöst det är med alkohol då. Fast. Alltså, ja. Ja. Bra. Men jag måste ju kunna erkänna att, att det finns bra och dåliga grejer med det. Ja, gud ja. Vad är det bra då? Att man släpper loss lite och har trevligt och autismen försvinner lite grann. Hjärnspöken har inte över helt. Jag har ju typ slutat dricka helt, ja. Nej, det var en lögn. Jag vet, den här. Men jag dricker ju i regel inte alls så som jag gjorde förr. Jag tar någon, jag tror att det var typ en cider och två öl i fredags. För mig. Alltså, jag kan känna många gånger när jag har druckit liksom att när jag väl dricker, då känner jag ju så här. Ja. När man står och typ pekar fingret åt julbordet liksom. Mm. Nej, riktigt flow och bara känner att nu mår jag så jävla bra. Men då kan jag få lite så här små ångest över att jag inte är i form. Det är som att jag har inte gjort jobbet jag ska göra för att få tjäna och må så här bra. Vet du vad jag menar? Jag fattar vad du menar. Så. Ja, men så där var det faktiskt lite. Det var någon kväll som jag vet det var full hemma. Och då satt jag ju och skämdes över att jag blev så full. Då hade jag nog lite den grejen där att det, alltså, du är inte man kan inte bli så full. Jag kan inte bli så här full. Det är inte var du bara hemma full eller? Satt i sina kalsonger. Skinsy och Smed var ju hos oss. Ja, vi hade ju en trevlig kväll liksom. Ja. Skinsy och Smed var ju hos oss och så satt vi och köpte. Ja, så det var ju råtrevligt och så. Men den kvällen kände jag verkligen typ så här att shit, så här full vill jag inte ens vara. Det är ju, även att man kan tycka att det är gött så är det så här, alltså nej. Jag tycker det är gött det är att vara full tills talet börjar sega. Men du blir ju så himla djup du älskling när du har blivit så där full. Jävlar vad han kommer in på djupet. Alltså. Mm. Ja, det gör det. Men jag tycker det är trevligt. Jag gillar att prata på djupet också. Ja, gud ja. Det är därför Peter inte super längre. Mm. Han har lagt locket på. Han är tight nu, han är inte djup. Så jag kan nog helt ärligt säga med hand och pärla att det kommer aldrig någonsin kröka igen. Det finns ingen anledning någonstans med att ta en öl. Eller någonting. Nej. Så nej. Stämmer då. Om Steve will do it kommer inte att ge dig en hummerlimousin. Det var någon... utbyte mot en tokfylla med honom. Ja, jag tar ju max typ två öl och någonting. Kanske någon mer. Men... två och någonting? Och någonting. Två öl och en cider kanske. Jag tar två öl och en Xanor sen får det vara bra. Nej, men jag vet inte. Jag får inte ut någonting av att dricka. För det krävs himla mycket för mig att jag ska bli så där brusad som är gött. Men innan det hinner jag bli illamående och få inte i huvudet och må skit. Så att det är så här. Nej. Jag klarar mig fint ändå. Jag tror att jag blev full för att vi drack så länge i lördags. Mm. Att vi började, alltså, vi kom ju dit fem. Yep. Och då började liksom direkt. Mm. Men jag blev inte så här pruttfull.
För att vi var där så länge och drack. Men det, man drack ändå mycket under en lång exakt. Stund. Man var full länge. Ja, men aldrig pruttis. Pretty pruttcast. Det... Vad heter det också till er lyssnare nu som hör på det här? Om det är någon som hör på det. Ja, om det är någon som fortfarande lyssnar på det här Piddly poddavsnittet. Jag har haft lite kontakt med Jan Emanuel. Om man får honom till stan. Då kommer det vara att han ska ha en boksignering. Jag vet inte riktigt vart än. Vi har kika. Kanske ska kika på fler ställen. Men då önskar vi att vi kanske kan dra lite folk till boksigneringen och föreläsningen som han håller. Hjälp! Har du köpt en bok? Jag har faktiskt börjat läst hans bok också. Och jag måste faktiskt ge dig det, Jan. Att än så länge är den väldigt intressant. Är den. Gött. Ja. Dan för Dan, Jan. Så att ja, den är väldigt tjock då, är den. Den är nästan 600 sidor. Så att, oh. Vad handlar den om? Han. Ja. Och hans resa typ. Och man, ja. Jag tror inte att... Alltså man har ju haft en, man har ju en bild av honom för att han är så kontroversiell. Så att det, jag tror inte att många förstår att han faktiskt kommer från mer eller mindre noll och ingenting. Ja. Det är det som gör det så fascinerande. Hur han har tagit jag tycker resan. Det är fascinerande också folk som är den där kalibern som han var. Eller rent ekonomiskt sett så behöver ju inte han jobba så mycket mer. Men det känns som att han kan säga vad som helst och det låter smart. Han kan säga enkla grejer alla bara, ja. För att han säger det på sitt sätt typ. Ja, och så är det väl han som säger det. Ja. Nog det mycket. Men han säger hon så pedagogiskt när han pratar. Han är nästan lite törlig att lyssna på ibland. För det är så jävla lugnt. Plus att jag har ju ändå hans autograf. Det är fett. Men det jag skulle säga, det är imponerande fysiken han har. Han sliter ju då. Han har ju tränat liv ur sig i Karn. Mm. Det. Han tränar med Jörgen... Jönsson. Jörgen Jönsson. Nej, men Jörgen Krut, eller heter han? Han är fightern. Ja, MMA... Ja. Just det, men han har kört en hel del fighting Jan Emanuel också. Det finns ju bilder på när han står och man ser sparkar i luften. Han, han kan ju benvev då. Hade inte det bara varit en rolig så här, konstigt sammanträffande om han faktiskt tränar mycket med Jörgen Jönsson? Jo, det hade det. Jo, han kör hockey. Ja. Nej, men jag vet, jo, JLC var det som gjorde ett avsnitt med han. Då får ju någon av dem sparras mot handel om det. Jörgen tror att få en spark och han mer eller mindre lättar från backen liksom. Jörgen. Kolla på den, han är gud. Var det som när jag vägde över 100 pannor och jag träffade Birra ute och han magade mig så jag flög åt helvete. Vad vägde Birra då? Jag vet inte. För ja, det har det faktiskt blev annorlunda. Jag får upp mycket badminnen nu när det börjar bli höst här och du är allt annat än fager på vissa bilder då. Alltså, jag tror inte du förstår vad dåligt du har sett ut. Vet du, ja men alltså det var ju... Jag har ju... Shit, jag var ju... Alltså jag tänkte klippa in dig bredvid, du vet, Potato Head i Toy Story. Han är så lik på en av bilderna som jag har. Så det är två tunna armar som kommer ut från en stor kropp. Och det ser bara det har aldrig sett tjock ut bakifrån. Ja, nej, det är sjukt. Det har aldrig sett. Jag vet. Men nu när du har börjat träna verkligen, nu ser man liksom vad dåligt du har varit. Nu är det ju skillnad liksom. Men alltså, den fysiken jag har nu, det är ju det bästa jag har haft. Och mitt mål är ju när jag är 35 så ska jag ju ha, då ska jag vara... Som mig. Där liksom, som dig eller? Ja, du får ju fan gå på cellgifter i två år. Cellgifter. Nej men, jag vill se som jag gör nu. Liksom mindre mage, större ben och mer volym bara. Mm. Eller, det... Alltså... Jag måste ge dig cred för ditt jävla tränande faktiskt. Ja, tack. Det var ju... det är stor skillnad på dig nu än för när jag kom in för ett år sedan. Ja, för ett år sedan, vart fan var vi då då? Hur mycket vägde jag då? Nej, men plus att det känns ju också, visst jag ser ju spegeln alltså på några bilder och sånt där. Alltså, ja, det är ju klar skillnad, speciellt också magen, jag känner att det är, ja, det är ju, hud är ju börte liksom. Mm. Och så vet bruden har ju berättat att det är ingen kudde för huvudbönan längre. Utan man är såhär, vart är magen på dig? Men jag är liksom som nu när jag har druckit typ 26 sexpack Colosero i helgen så känner jag mig lika dret fet som jag var för 3 år sedan. Jag friterade mig in på akuten. Just det. Det är ju den perioden jag tänker. Ja. Hälsobåtsperioden eller var det efter det? Nej, hälsobåten var ju... Alltså hälsobåten var ju innan tror jag. Ja, så du gick från hälsobåtarna till fritörmaraton? Nej, men det har ju varit... Alltså, jag har ju så här jojo-banta hela tiden. Liksom, och gått ner och gått upp och gått ner. Mm. Men det har ju liksom så här 5-10 kilo max kanske. Men jag vet en grej som du gjorde. Alltså,
för typ ett år sedan, två år sedan som du har gjort väldigt mycket, det är att du har lagt ner så jävla mycket krut på att få med andra till gymmet. Vilket har gjort att, för jag har märkt på dig hur det har blivit liksom ihopkopplat med att det är negativt bara för att ingen annan vill följa med så som du vill göra. Så det är så jävla gött att se att du skiter fullständigt i det nu och kör på ditt eget race. Liksom. Ja, men det, exakt, det är ju det. Det finns ju sådana som vill träna. Mm. Och då är det bättre att lägga energin på exakt. Folk som vill må bra. Liksom. För jag menar, det är ju som att om någon polar eller någon har ångest ska man gå runt och liksom förklara för honom, kolla där, solen är gul, kolla bara, och de bara är helt avstängt för det. Till slut är man ju själv dum huvud som försöker. Då är det bättre att, ja men då kan jag försöka föregå med gott exempel och försöka må så bra som jag kan. Ja, och inspirera på så sätt istället. För jag vet ju en grej, du har ju varit på mig också i perioder liksom, och eftersom att jag vet att, men, ja, men kolla här, eftersom att jag vet att du gör det av en god vilja och att du vill mig väl och sånt där. Eftersom att det är ihopkopplat man är, då vill man typ inte svika dig. Så då säger man typ, jag ska försöka komma igång, jag vill komma igång, bla bla bla. Och så blir det aldrig att man gör det. Och då känner man sig som en fitta. Även fast det är ju en själv som, det handlar ju om en själv där liksom. Men är det också bra att känna sig som en fitta då? Ja. Eller för min skull är det så i alla fall att när man sviker sig själv tillräckligt så bara såhär, fan jag ska nog göra det här nu. Mm. Men här är den. Här är den. Hitta en bild där. Du är så jävla tjock på den här bilden. Kolla vad jag skickar ner dig. Den är så jävla bra. Han kan bra ju inte ens komma bort och visa oss. Nej, den är så du jävla. Du kunde väl ha skickat den i gruppen? Nej, han får fråga först om folk får se den där. Åh, herregud. Vad är det här för mage? Ja, vi måste få se. Alltså, koll på den där. Nej, men alltså, den har ju verkligen så här, shit! Jag skickar i gruppen. Andra. Oj! När är det där? Ja, det här är ju straight efter jag äter då. Men när, alltså 2020 är det. Ja, oh, jävlar, det är skillnad då. Som fan också. Där fick jag den här potato head-bilden med armen då. Ja, där, vad hade du fan mage alltså? Alltså, vad fan är det här? Kolla, vilket jävla... När var det där? Jag vet inte, jag får upp mycket sådana här minnen nu. När vi har varit och bada. Bira badern. Alltså vad fan? Ja. Så där vill jag ju aldrig mer se ut. Nej. Och så jämför vi med den här bilden jag tog för ett tag sedan. Den jävla poseringsrummet på BTB. Ja, ja. Poseringsrummet. Mm. Ja, det, då är det skillnad. Är det. Där är det ju, ja. Jämför med den här, då. Mm. Ja, det är snyggt. Ja, jävlar. Riktigt mysig. Men det är bra. Magen ska bört helt skaran. Kolla den här, då. Det här var ju, det är ju fan. Det ser typ fake ut. Ja, alltså, va? Den här bilden måste jag se närmare sen. Jävlar. Mm. Och det, ja, det ser ju på då. Jo, jag vet. Alltså, ja, jag ser, men... När man får sånt där ljus också. Ligger också. Ja, så då ljus uppifrån så ser man det mycket tydligare. Ja, det finns en bild här som ljuset när uppifrån, den är verkligen så här, okej, Jesus. Och nytränad. Alltså, ja, exakt. Jo, men till och med jag så grov ut i den här ljuset. Ja, jag som fan också. Men jag vet, han Sam Sulek sa ju det här, vad heter det? Han har liksom oversized tröjor på sig och tränar. Liksom köttar bröstet. Sen känner man att det finns ett pump under och så tar man av tröjorna bara här. Damn. Hade jag sett upppumpad ut under den lampan, tror ni, i det här rummet? Ja, men klart, ja, med lite Photoshop. Förmodligen kanske någon gång i framtiden. Ja, kanske, förmodligen, eventuellt någon gång i framtiden. Ja. Kolla här, krillan. Sa det om dagen. Hur många gånger, eller på många olika sätt kan man säga nej utan att faktiskt använda ord i ordet? Och i den så är det ju nej, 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 nej. Mm-hmm. Så det, jag skickar till dig, kolla. Så det är grov, är ju inte jag. Vad fan jag, har jag vill också se. Skicka då. Jag tror ändå spänningsbilden är hård. Alltså kolla den här då. Det här så. Är ju skillnad då. Det är ju magen helt gone. Ja. Nu sitter vi och pratar om massa bilder här som ni kanske kommer få se i podden. Nej, inte nej. Nej fan heller. Alltså, ja, men okej, då kanske vi inte ska prata om det. Jävlar vad cliffhanger för följarna. Ja, men det är väl roligt. Mm. Så det grov är ju inte jag. Det ser, jag ser ju bara ut vara så grov för att det är bra ljus och nypumpad liksom. Får se, vart har du skickat den då? Till Blom och Feppel. Okej, okay, tack. Ja, men du är en sån som sparar och håller på och krånglar och lägger upp punggrejer på...
Men punggrejer. Det var den jag tog i poseringsrummet. Jo, jo. Den. Har du svårt att bjuda på dig själv, Peter? Alltså vissa saker. Peter har ju svårt för allt, har du inte märkt det? Jag har väl inte svårt för någonting egentligen. Jo, det har du. Allt som har med socialt innan. Ja, men du blir så osäker typ. Nej, men det är väl inget socialt. Det där är väl inget socialt, eller? Vadå för någonting? Men jag tänker som det här med pungen, vad spelar det för roll? Det var ju en rolig, en kort liten rolig sekvens bara. Ja, fast det var ju råmuppigt tyckte jag då. Varför? För det, jag kanske inte har samma humor så kan man säga. Nej, men du såg ju det när jag filmade. Varför sa du inte ta bort det där då? Då hade jag ju sagt det till Krille. Ja, men det tänkte väl inte jag på. Nej, inte jag heller, för jag ger ju Krille bara en... Jo, det var inte så att det var hela världen. Det var inte det. Det var bara det att... Det är det. Birra ger ju mig material och så gör jag det. Jag tycker det blir bra av det. Exakt, Krille brukar säga såhär, jävlar vad du filmar nu. Va, har jag? Jag minns inte ens vad jag har filmat på något. Men då kanske det jag säger är att nu finns det mycket material som jag kan klippa roligt, typ. Det kanske är så jag menar då. Nej, det var, jag menar inte att du vill klippa bort det så. Men det, anledningen till att jag vill inte... Alltså, det där finns ingen anledning att lägga upp. Att, det, att man står och spänner sig så. Ja. Det var jag som gjorde det, för det gjorde fan ont i ringen. Jag menar så någon gång att det liksom... Den är, känner vibrationen den, i så. Ja, men den flyger ut så fort så det är nästan... Den är typ vass. Ja, ja, exakt. Det, så här, det skvätter till, typ. Ja. Det svider till i hela ringen. Det var liksom så här, man forcerar ut för mycket luft än vad ringen klarar av. Man borde egentligen inte ta i så mycket så blir det en... Men det blir nog att den snärtar igen. Ja, ja, det kanske, ja, det blir en, det är som att ringen klappar händerna för fort. Det är som en sån här high five. Klappar händerna för fort. Ja, fishåret, high five sig själv. Men hade du kunnat gjort det då? Lagt upp spänningsbilder på det här? Spänningsbilder? Ja, men då, jag förstår mig rätt då. Alltså, men det är väl inte det vi pratade om? Vi pratade om till pungen. Ja, men då jag fick kritik för. Va? Va? Du får väl lägga upp det om vem, du vill. Vem går i kritik för alltså, det? Jag menar, nej, men du sa väl att du har svårt för allt sånt här, sa du? Nej, men det var utifrån att du reagerade så på den här punggrejen. Jaha. Det var inte så allvarligt, tyckte jag. Det var ju mest bara en liten rolig grej. Jag fattar ju 100% vad du menar med att det är så jobbigt att lägga upp en spänningsbild. Men den förstår jag ju lite mer. Vad är det som är jobbigt med det då? Nej, men jag säger så här, för att det är så här, men ser så seriöst ut. Ja, men exakt, det känns seriöst att kolla mig här. Mm. Men jag tänker så här, och det är liksom med som låtarna skit jag har gjort, det är också så här, jag tycker det här är jobbigt, jag vill inte dela med mig, därför borde jag nog göra det, så jag lär mig att inte tycka att det här är jobbigt. Exakt. Jag har ju haft några bilder som jag så här, post, nej, jag delar den inte. Så bara, vet du vad, vem fan bryr sig, varför inte? Det var ju så där jag höll på också för typ ett år sedan eller två, när jag klippte podden. Det var en period när jag var väldigt osäker på, så här, kan jag göra så, kan jag säga så, sån här skit. Och då sa jag alltid det där, ju jobbigare det är för mig att klippa mig själv och, alltså, och fixa podden. Ju jobbigare det blir för mig, desto bättre blir materialet utåt. Mm. Ja, exakt. Det är lite dåligt, men det är ja. Men det får man väl, jag tycker man får göra det. Ja, jo, men, det alltså, jag inte får, men du förstår, det är jobbigt. Ja, ja. Men man talar om ju fortfarande. Alltså det, ja, det blir jag med. Jag tog ju bilder liksom, det, alltså jag ser ju. Och sen så... Jag har den en del. När vi är i Grekland. Det är ju ändå typ en spänningsbild. Men ändå inte en spänningsbild så. Men det är alltså, ändå en... Alltså om du... Har man varit och lyft skrot, varit ut och sprungit eller vad fan som helst. Jag har delat med dig av det, varför inte? Antingen så händer det inte treat eller så kanske du får någon rolig kommentar. Det blir bara bra. Mm. Ser jag någon snubbe som delar en bild på att han har varit och gymmat, det är en reaktion med en gång. Det är bra jobbat. Fortsätt med det där. Oh, gud, ja. Även jag hör av mig till poddlyssen. Kom igen nu, träna. Gör den här grejen nu. Mm. Let's go, let's do this. Jag snackar ju fan, inte dagligen, men ofta med hon som var med här och podda. Hon har ju, träna nu. Kör, hon har ju nu. Lagt upp att hon har varit iväg. Ja, ja, hon kör ju. Hon försöker. Hon kämpar på. Det... Jag tror man måste bara... Himla. Ja, men exakt, bara fortsätta göra det tills man kommer in i rutinen. Mm. Ja, för man... Och sen, som sagt, speciellt för oss särhuvuden, så är det ju lägg rutinen eller ribban lågt. Mm. Några jävla armhävnings, vad heter det, pinnarna jag köpte. Mm. Armhävningsstativen. Så jag börjar göra med varenda jävla morgon och kväll nu. Men jag ska säga till mig själv att jag ska göra 5. Det tyckte jag var bra där du sa där jag håller med i det så mycket. Mm. Men helt seriöst, prova när du går och lägger dig ikväll att gör 5 armhävningar. Du behöver inte göra mer. Gör 5, men om du vill göra 10 så let's go. Kör bara. Ja, ja. För tänker jag, nu har jag gjort 30 stycken 2 gånger idag. Mm. Skulle jag säga till mig själv att nu ska jag göra 30 sen 30. Det är bara så här, fan vad. Nej.
Vad törligt. Mm. Jag kör knipövningar med geisha-kulor i arslet, ja. För att få det de här vassa fisarna bra. Ja. Klappa händerna, stenbra med röva. Ja. Fast det är... Ja. Incline rövpress är Krille görstark i. Det är som din arbetskollega där, reverse peckerdäckern. Tänk att köra som en sån fingerkrok fast man kör en varsin med geisha-kulor i stjärthållet så. Den kan spänna hårdast. Vad sa du? Jag menar, man pluggar in och så liksom dragkramp. Kamp. Den som har kvar den i stjärten vinner. Ja. Där får ni köra. Det är vem som har... Kan inte spänna i ringen hårdast, ja. Mm. Sen mår den ju bättre också när den tränar, så är det. Ja, ja, gud, ja. Ja, ja, speciellt alltså måndagar. Jag är ju... Null träning, så är det. Jag är seg i huvudet nu och gör trött. Mm. Men sen onsdag där någon tisdag kanske, lite beroende på hur jag skött helgen. Denna helgen har jag ju skött noll. Den har jag ju togge då. Mm. Igår kväll. Vad har du ätit? Sa jag inte det förut? Nej, jag tror inte du sa vad du hade ätit och hur mycket. Okej, håll i er nu. Ja. För det här är rekord. Ja. På länge. Jag tror jag har fått in med 2 pizzor. Allt honom med pommes frites. Mm. Jag käkar McDonald's. Alltså, då menar jag Big Mac Company plus meny Cola Zero. 20 pack nuggets med meny. Och 10 stycken, vad heter det? Vad heter de här? Chicken wings. Det är på hela helgen där. Ja, exakt, nu är det hela helgen. Ja, det var igår kväll. Ja, nej. Nej. Det är på hela helgen. Och den här McDonald's-menyn, det var ju så här, det var inte så att jag bara svepte i det, utan det är ju under en liten period sådär. Jag har käkat godis. Mm. Inga mängder så, men det är alltså ändå 2-3 nävar liksom. Mm. Jag käkade max. Och igår kväll till kvällsmat brände jag i mig 4 eller 5 stycken Cola Zero, 3 glassar och en sån här, vad heter det, lång macka med räkor på. Och chips till frukost 2 dagar. Jag vaknade, eller det var inte frukost, men eller jo, i lördags tror jag det var det. Åt man på gränden? Nej, vet jag inte. Gjorde jag det? Jag tror fan inte det. Tror jag minns. När jag vaknade i lördags hade bruden gjort frukost på sängen och där var det stengröt. Det är en iskall pesers, 2 chipspåsar och en dipp i sängen. Det var öppna mig. Ja, ja. Frukost på sängen. Ja, jag sa verkligen, det här är den bästa frukosten på sängen jag fått på länge. 2 chipspåsar. Ja, det var stengött, var det. Det är fan wifi-materialet som kommer att servera mig chips. Mm. Men det sa du även i micken på tacobaret. Så att, vad sa jag då? Att Evelina var en keeper. Ja. Då ljög jag. Ja, ja, men sa jag det? Varför sa jag så för? För att hon kom med en öl. Ja! Ja, men det är bra. Hon har koll på sin diabetiker. Hon vet ju, hon ska höja mig. Hon ska höja mig till skyarna i blodsockret. Hon har tagit fel på det med att höja mig till skyarna. Ja. Mm. Glöm insulin nu, älskling. Ta inte insulin så blir du så god. Jag är alltid imponerad. Ja, det är, så, ja, det är kul, är det. Vadå? När du blir så där full. Ja, jag blir det varje gång. Det bara är ju så. Jag kan inte hantera det. Det är sopsämst på det. Och så får du de här, det här fnittret. Eller hur du gör. Men så som han gjorde mot oss, när han vet att han sjöng någonting som han inte fick sjunga i micken, så tittar han på oss och så det där då. Ja, han gör det med hela ansiktet. Som du gör när du är din visa. Ja. Så gör han. Nej, men det var inte lite mat. Det var bra. Nej, men jag har säkert missat grejer också. Säkert med. Jag bara också i mig fan i lördags natt. Ja. Ja, det gjorde du. Då jag och Emma skulle dela på en tallrik, men jag tog grillis också. Mm. Jävlar, alltså, jag skulle smaka lite på den och så var den bara tom. Det var slut. Alltså, det var helt tom. Och jag hade inte ätit så där överdrivet mycket heller. Nej, det var ju mer än halva kvar. Ja, ja. De var gött. Typiskt fulla personer också när de äter och så ser man på dem vad tomma de är. De bara liksom äter det de gör. Jag har käkat kebabtallrik också i lördags. Ja, också. Och på kvällen efter gränden. Ja. Ja, då. Oh. Plus, var det där plus, började, då? Plus all öl också då jag fick i mig. Ja, det var ingen littare. Men kommer ni dit någon gång att man kommer till matkoma så vill man vara där? Nej. Alltså, man mår ju ganska gött för att man vill inte röra på sig alls. Nej, exakt, man blir typ hårsad nästan. Ja, exakt. Några gånger har jag hamnat där när jag bara är mätt och nöjd. Alltså när jag verkligen känner ett lugn utav det. Mätt och nöjd vet jag inte riktigt. Men nöjd blir man ju inte, man hatar ju sig själv. Men så bara, du, jag kan inte äta mer nu. Jag vill bara ligga, när jag kommer dit så vill jag bara ligga på soffan.
Och inte ja, röra exakt. Mig och gärna få somna lite och ja, ingen ska somna, prata. Ja. Det är helt sjukt att den är mätt och sömnar in. Och så vaknar man och så slår man upp ögat. Det första man ser är en sån här gött och blandad pöse. Så bara... Den ligger och tjockisnodda. Mm, ja, exakt. Tjockisnodda, det var bra. Det stämmer ja. Så jävla väl gör det. Ja. Så nej, det... Usch. Ja, det är ju det. Det är fan mina rutiner har sett ut länge så nu med att paja helgen totalt. Det är rutin också. Man är du duktig på det. Alltså, du ska ändå ha eloge för att du går ju in för det helhjärtat i alla fall. Det, ja. Det är ingen som kan säga att du försökte paja helgen i alla fall. Ja, nej. Jag har ju ronda sönder helgen. Mm. Det är ju rätt körkat om. Jag hade ju, mitt liv hade gått snabbare, tagit mig längre om jag inte förstörde helgen som jag gjorde. Så det är väl ett mål framöver då. Sträva efter. För det där kommer väl också lite automatiskt med dig när du har söpe. Att du äter efteråt. Ja. Men det är ju för att man mår pess och man skiter ju i då. Mm. Men man blir ju väldigt, väldigt hungrig av att vara full också. Inte så? Det vet du fan. Nej, jo, jag kan alltså känna hunger av att vara. Ja, så alltså det är gött att äta man när man munchy, är. Typ. Man vill ju fylla tomheten som är efter alkoholen. Med någonting. Nej, men jag, även om jag inte är super så äter jag ju på helgen. För att det är så här gött. Imorgon behöver jag inte gå upp, vet du. Mm. Bara gå upp i vikt. Ja, exakt. Nu ska jag gå upp i vikt här. Nej. Men det är väl att hitta en mer stabil... Kanske inte jobba röven av sig på veckorna. Så det blir mer en lugn... Helg. Lugn helg. Och nu ska du... Du ska ju dricka kolpeters på fredag, sorry. Ja. Då dricker jag 20 kola zero istället. Ja, Red Bull på det också. Nej, men det var god mat. Nej, men det blir ingen party så där. Jag ska fira dottern på lördag. Så hon har ju fan gått och blivit tonåring. Min ja, det är sjukt. Det är helt sinnessjukt det. Men frågan är ju om du klarar av att sitta bredvid mig den kvällen då, om jag ska dricka öl. Ja, men jag var med på quizen. Mm. Sen går jag. Jo, men det klarar han. Det har du ju gjort. Ja, ja. Ja, jag kommer lite, men man kan alltid se lite dummande ögon. Mm. Men det är vad du alltid dricker det. Det är därför. Oh, annars är du inte dummande. Men han kanske kan hantera det också till skillnad. Ja, det var ju någonting. Ja, vad i sönder det. Jag satt och tänkte på det förut. De har varit tillsammans i ett år. Fast vänta nu. Nej, vänta nu. Det är ju skillnad på dig och Krille när ni dricker då. Alltså jag är under själva drick, alltså under själva kvällen jag 100%. Ja. Jag super ju skallen av mig. Det är det jag menar. Men då gör jag ju inte det lika ofta heller. Nej, men jag är lite mer funktionell. Även om jag blir stupfull så är jag lite mer funktionell. Ja. Det blir ju inte aprada. Men jag går ju inte och fixa gabapentin under helgen. Det jag menar är ju att under själva fyllan så tappar ju inte jag fokuset. Men det är ju många andra som gör det. Du tappar inte kontrollen lika mycket heller. Nej, mitt omdöme och kontroll försvinner ju direkt det. Ja. Så är det. Ja. Men med det sagt så ska jag och Peter Pan nu ta oss en liten PVO i munnen. Nej, det ska vi inte. Åka iväg och träna tuttar. Du får ta den här själv. Är du seriös? Om Krille tar den. Varför ska Krille ta den? För han ska åka ner hemma och ge till Pert. Nej, det tror jag inte. Det vet jag inte. Fast om det är han, han som bestämmer. Jag vet ja, nej. Tar du PVO:n, då vill du hem och ge till Pert. Du kommer få pump i pungen av den. Pump. Ja, ja. Vem vill inte ha det? Någon annan gång kanske. Nej. Vad gött ord. Pump. Ja. Pump. Pump får man ju av peckring. Nej, jag vill inte ha den där. Den var illa sist. Den var hemsk var den. Men ta inte så mycket då. Du behöver inte ta en hel skopa. Ta en halv bara. Eller två. Du vet, alltså du tog för lite. Alltså det stack i huvudet. Det var en grej konstig. Okej, det var rätt vidrig känsla faktiskt. Du kanske fick tillbaks hår på din flint där. Alltså. Men jag sticker så här uppe. Jag vet inte vad som händer. Växtverk i hårbotten fick jag. Kände hur hårstråna och trängde sig ut. Ja. Nej, det var bara ingen bra grej. Avtänning eller dagen typ. Usch. Ja, men som vi kom fram till att det är nog inget att ta på tom mage. Nu har du ju säkert ätit i förrgår. Åt innan jag kom hit och åt i Mörsa och har druckit en sån jävla pizzashake, sa jag. Pizzashake, pizzapurn. Ja, den smakar vanilj idag. Min pizzapurn. Men det är lika många kalorier som en pizza. Jaha. Ja, mer. Amejen. Är det sån här gainer? Supermass. Ja, det är den jag har också. Så det är 1300 jävla kalorier. Och men jag tar inte den så ofta för jag blir så jävla fisig av den. Ja, jag hörde ju förresten två eller tre gånger per dag. Tugga. Mm, jag har ju sagt det.
Mm. Alltså det lät fake typ. Nej, men det är överdrivet. Men det är så jävla sjukt också, för Krille är den enda som har påpekat det där. Det är ingen annan som har gjort det. Men det låter ju för jävligt. De har ju stört liv ur sig och inte sagt någonting. Jag sa det också, de har bara inte vågat säga någonting. Men vad är det att inte våga säga då? Det kanske kan kännas som ett handikapp att de inte vill säga till Bente. Vad har du gått igenom för att göra så här då? Ja, men jag vet inte. Det är så, grejen är det spelar ingen roll hur mycket man påpekar det. Det går ju inte att ändra på det. Jag har ju stängd mun. Men det är ju det som var så konstigt. Det var som att du hade stängd mun men ändå inte. Det lät lika mycket som att... Näsan då kanske, eller? Att du släpper jag vet ut med det där. Ja, det måste på det lät i huvudet på någonting. Jag vet inte. Och sen så är det ju så svårt också för han säger men, ja, men det är bara någonting jag tycker och du behöver ju, alltså fortsätt att äta. Det är ju ingenting du ska bry dig om att jag tycker att det är liksom störande. Och jag bara, ja, fast det är ju skitlätt när du tittar. Fortsätt att tog så här på mig. Han tittar på mig som om han ville att det ska dö typ. Nej, men stör du dig på det? Ja, som fan. Och då är det bara, nej men fortsätt du. Det är jag klart bara, jag stör mig på det, men alltså det är inte som så att jag alltså. Och jag vill inte vara störande, så att jag går ju helst in i ett annat rum då och äter om det ska vara så. Faktiskt. Nej, men om det är någonting man stör sig på hos någon som man faktiskt inte kan rå för, det är ju en grej. Bara, ja, men tog du det lugnt. Mm. Mm. Fast du kan väl tugga annorlunda, eller? Fast hur då? Nej, man kanske inte kan. Jag kan ju inte det. Vadå kan inte det? Vadå kan inte, kan inte det? Kärringar har ju humörsvängningar som hur inte kan hantera. Inte, kan det är ju bara att acceptera. Olika sätt. Alltså, men, jag tror att jag har en väldigt extrem... Jag tror att jag har en väldigt extrem salivproduktion eller någonting. För det låter ju verkligen som man säger som en tvättmaskin. Ja, det är så torktumlaren. Du måste ju kunna ändra på det. Hur? Tugga annorlunda. Men, nej, det är... Ja, det är väl med öppen mun då, möjligtvis. Men det blir inte bättre. Men hur kan man... Okej, okay. Ja, nej, det är dumt. Det går inte ändra på hur man tugger. Förlåt. Tugga på. Tugging, tugging. Jag vet inte hur. Du får gärna... Om du vet hur så får du jättegärna lära mig. Nu äter ju inte jag godis, du har choklad så jag kan inte vara en. Men det är inte, det är inte när jag äter godis, det är när jag äter överhuvudtaget. Ta en chokladbit och stäng då. Får vi höra. Ja, precis. En demonstration. Men då måste jag ha micken ganska här typ. Ja, men kör då. Men måste ju först. Du ser, du tuggar annorlunda redan. Jag hör ingenting. Vad är det där? Det är klart du måste kunna ändra på det där. Ja, det låter väldigt blött. Ja, men hur är det möjligt med stängd mun? Men jag tror hon äter på ett sätt där hon typ klämmer igen hela munnen. Allting ska liksom mosas runt så mycket det går i munnen. Ja, men är det inte att tungan typ jo, men jag slår också, i gommen typ? Ja, men, ja, men jag tror hon använder tungan och hela munnen till liksom mosa alltihopa. Så det... Så här, ja, det måste du gå och ändra på. Nej. Eller att du liksom kvalget så här... Ja, för jag känner ju att jag blir väldigt ansträngd i tungan när jag äter nu. Det kan ju vara med det att göra. Ja, men du ser, jag säger att det går andra på. Det är ju ingen genetiskt medfödd defekt, ja, fast, så är det ju inte. Fast, ja. Du har ju inte en funktionsvariation för att du inte kan tugga som folk. Kolla så här låter du lyssnar andra på en. Men ingen annan som har sagt något. Mm. Hur kan jag ha levt i snart 30 år och ingen annan har sagt något? Alltså, det är omöjligt. Vem är det där? Han. Men jag tuggar ju utan att använda tungan då. Ja. Men alla våra kära piddly podcast listeners, vi tar och kollar vilket avsnitt ni har lyssnat på idag. 155. Är det där? Jag är rätt säker. Let's det. Go. Let's do this. Då blir det alltså avsnitt 157 på skala då. Ja, och vi våra kära poddlyssnare där borta, ni som... Jag ska träna imorgon. Jag ska göra det här imorgon. Jag ska göra det här då. Kan ni inte prova det en gång? Säg till dig själva att jag ska göra 5 armhävningar. Idag bara? Ja, exakt, bara idag. Och så tänker du samma sak imorgon. Prova 5 bara. Det är, för mitt damphuvud så har det varit en jävla... Ja, man får lura sig själv helt enkelt. Så gör 5. När ni har gjort 5, meddela oss gärna på Instagram. Det är alltid kul. Ja. Let's go. Let's do this. Number 155, var det så? Yes. Ja. Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt nummer 155 med oss här på Drottninggatan, Piddly Podcast. Och idag har ni som vanligt lyssnat på mig, Erik Birra Björk. Mm. Och på min höger... Ja, Bent Turn. Bente, torktumlan. Vad är det du kallar mig? Daniela Tanurn. Så har ni även lyssnat på Krista för. Och K.
Kungen i djungeln. Just det. Liljemark. Som inte längre är med oss. Nej, han drog. Han som sitter där borta helt själv. Han är inte längre med oss. Han som sitter där borta helt själv och har varit, haft garden upp hela dagen. Nej, jag har inte någon garden upp hela dagen. Peter. Peter podcast med Pungen. Peter podcast, lugn dig nu. Och så har ni även lyssnat på sist. Men inte min. Johan. Flöjtan. Ulfington. Han får aldrig säga sitt namn för helvete. Skala teatern. Tarten. Skala teatern 23 oktober. Kom och se på oss för fan. Ja, kom. Det blir roligt. Vi har en rolig kväll tillsammans. Och i efterhand så kanske vi kan gå någonstans och ta en eller 770 stycken öl. Ja. Vi får se. Kanske en eller 700 öl. Pissfull. Nu på fredag är det musikquiz på gränden igen. 18.30 drar vi igång. Ja. Kom gärna lite innan. Beställ lite T-tåg, lite pets-tåg eller hamburgertåg. Någonting att tugga på bara. Ja. Och varför inte en eller tre iskalla öl till maten. Ja, eller ett alkoholfritt alternativ finns vichyvatten. Let's go. Och kan du inte hantera alkoholen? Drick vichyvatten. Ja, exakt. Ja. Jävla diabetiken helvete. Vad sa du? Vichyvatten. Det var inte det riktat till dig specifikt, men till någon annan. Om du inte kan det, drick vatten. Ja, och ni som inte nöjer er med ett snålpoddavsnitt varje vecka har möjlighet att gå in på patreon.com/drottninggatan där ni får tillgång till exklusivt material såsom ett fredagsmys varje vecka och 15 minuter en kvart avsnitt och annat roligt som kommer att komma i framtiden. Yes. Och återigen, gå in och lyssna på våran före detta piddly podcaster Danny den danske drängen. Sök upp honom på ensam podcast. Let's go. Tusen tack att ni har tagit tiden till att lyssna på veckans pidd. Ta hand om er och ifrån oss alla till er alla drum drumma kubbalas. Maggan, kom på quizet, lilla du. Och vi är fan i Peter.